Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Vi är tillbaka med den här härliga serien Hell or High Water. Ja. Är det så den heter? Ja, det heter så. Fast idag måste det vara High Water. Det kan inte vara något annat. Ja, det beror ju på vilka sunda vätskor man har i sig och vilken känsla man är i och allt det här. Så att är man som du lite deprimerad efter vattenskador och sånt här, då bör man höra på sånt här By Myself. Och... Har du fått vattenskador? Ja, han har fått vattenskador. Och har det regnat mycket där nere? Nej, jag har ett varmvattensrör som har spruckit. Ett trycksatt sådant. Mitt försäkringsbolag och bostadsrättsföreningens försäkringsbolag, de är just nu och kämpar för att se vem vinner. Vem får betala? Vi ska prata om out of control. Jag trodde förstås att vi skulle prata om en viss ansiktsbehåring. En av oss ser inte ut som vi brukar göra. Ja, så du menar han som hyllar Peter Criss? Daniel? Det är en med här just nu som ser ut som Eric Carr innan han kom med i Kiss. Är det jag alltså? Ja, det är du. Ja, det är alltid så att imorgon är min sista arbetsdag. Och sista månaden så brukar jag alltid spara ett slutspelsskägg inför avslutningen. Så att det är därför jag ser ut så här. Och så kommer jag ut och gör det här någon fler gånger i den här tiden. Sen är jag ju ledig till mitten på augusti. Det blir skönt. Men varför heter det slutspelsskägg? Det har ju ingenting... Ja, det är ju bara det för att jag kommer från hockeyn. Jag spelade hockey när jag var liten. Innan man hade skägg. Så då får man ju passa på liksom. Då får man... Jaha, det är det. När man jobbar. Ja. Men har inte barnen slutat redan? Nej, inte här. Jo, barnen har ju slutat. Jo, ungarna är ju borta. Men vad gör det kanske inte du har förstått, men vi lärare måste ju planera hela nästa år. Göra schema, göra klasser, ta emot, läsa på vilka som kommer nästa år. Du vet, det är mycket att läsa på idag, nu för tiden om nya elever som kommer från alla möjliga håll. Man måste ha en strategi för alla, en individuell plan för barnen och så. Ja, det är ganska mycket jobb faktiskt. Som inte ni gröna typer som inte har... Ni har ju bara era minnen från er egen skolgång. Det är ju helt annorlunda att vara lärare än att vara elev. Det är jättemycket jobb före och efter kidsen försvinner. För att det ska bli så bra som möjligt för alla er där ute. Det är fantastiskt bra. Har du blivit anställd utav Moderaternas att prata deras skolpolitik? Ja, det är så mycket. Det är så mycket som folk inte förstår hur det är att jobba som lärare. Men det orkar vi väl inte prata om nu. Utan nu har vi andra grejer. Vad jag har förstått så har ni glansiga dagar, långa semestrar. Gör inte så mycket. Barnen får göra som de vill och allt det här. Ja, men det är lätt. Det du kan ju också bli lärare, Marco. Det är bara att plugga 4-5 år på universitetet. Så är du med. Är det inte längre än så det behövs? Ja, jag har ju läst. Jag har ju behörighet för mellanstadie, högstadie och gymnasiet. Så måste man hålla på om 5-6 år. Vi ska prata om out of control. Ja. Så vi har redan kommit det är out of control. Ja, just det, Bernt. Snyggt där. Ja, det var out of control. Och det här är ett svårt album. Ja. Det är ju vår kära Kattmans första riktiga solalbum. Jag tycker inte det första som kom 78 är ett riktigt solalbum. För det var ju dedikerat till Kiss av Kiss och det var så mycket humbug med allt det där runt omkring så att det var inte så mycket. Så det här är hans första. Det finns några stycken människor som har lite för mycket tid över som diskuterar hur man ska sortera skivor och efter artister och sånt där. Och de här solalbumen är ett ständigt dilemma, alltså solalbumen från 1978. Ska man sortera dem på Kiss, Ace Frehley? Nej, för det har Spotify har gjort lätt för dig. De är under artist, inte under bandet Kiss. Jo.
Men är det riktigt rätt? Det är nästa fråga. Nu är det så att Spotify är svensk, så de vet hur de gör det där. Så det är rätt. Så inga dumheter här nu. Nu pratar vi om det här härliga albumet Out of Control, och nu var vi ur kontroll igen här. Jajamän. Så att det här kom ju 1980, september. Mm. Samma år som vi fick Unmasked, som inte Peter Criss var med på. Han var med på konvolutet, men ingenting annat. Men det är lite spännande. Då fick vi 2 Peter Criss-skivor på mindre än ett halvår. Och det är ju inte dumt. Hur kan du få 2 Peter Criss-skivor när han inte var med på skivan? Ja, men han var med på omslaget. Jaha, räknas inte det? Spelar han lite grann på någon låt på 80-skivan? Det kanske han inte gjorde. Nej, det gjorde han nog inte. Nej, jag tror den sista låten. Det var på Dynasty han spelade Dirty Living. Det var den enda också. Han var inte poppis här nu. Och han har ju lämnat bandet, och varför han lämnar bandet, det verkar alla ha svårt att säga. Fick han sparken eller inte? Det undrar jag. We're talking today with Peter Criss, formerly a member of the group Kiss. And today you won't get a chance to see his face, but expect to see that very, very soon. Hello, Peter. How you doing? I'm doing just fine. It's good to see you. Tell me, first of all, how does it feel to be away from the group after being with such a successful group for such a long period of time? I miss the boys, I really do, but I'm extremely happy these days because I think 10 years, I mean, if the Beatles could break up, you know, I could leave something, and I love the Beatles. Right. And leaving the band, I thought about it for at least 3 years now. I mean, it wasn't an overnight decision for me. And it was long coming since when I wrote Beth, and I felt so proud of having a #1 record. It kind of gave me a lot of initiative to say, well, man, I like to do more of that. And I was kind of being held back in a sense as an artist of not having my fair share of abuse, I call it. And I just didn't get enough tunes, and it was getting really frustrating for me. And towards like the last tour, we did something like 90 shows in 6 months. And I said that, you know, I went on after I got married, I went on my honeymoon, I was in Brazil, and I said, that's it, you know, I just can't do that no more. I'm really tired. It's not fair for them or myself to go up there, and it's not fair to the audience that I'm not giving, I call it 110. And I told the guys when I got back, and they were shocked, and they felt bad, and they said, is that what you really want to do, Peter? And I said, look it, man, I played for 60,000 as people, and I'm, as far as financially, I'm very comfortable, and it's not the money, guys, it's the music. I'm really hurting as an artist, and it's, I got to break out, and I got to try my own thing, and if I don't do it now, I don't want to ever think back and go, God, could I really have made it on my own talent? You know, was I really that good to get a People's Choice Award or be up for 2 Grammys? So that's what kind of gave me the incentive to split. Man har ju hört många varianter. En är det där de röstar ut honom, och då röstar Ace med Gene and Paul. Ingen vill ha kvar honom. Man har hört att han också har valt att avsluta. Men sen när man lyssnar på sådana här konserter från 79 så märker man att han är ju verkligen out of control. Han kan ju gå bananas bak i trumsetet. Det finns ju ganska bra vad heter det? En sån här rehearsal. Jag vet inte vad man säger på svenska, men repetition. Rest rehearsal när man, som man gör innan konserten 79. Han liksom skäller på allt och alla innan Black Diamond. Jag vill ha cigaretter. Jag har fan sagt till för 4 timmar så har jag inte fått några cigaretter. Precis som Paul Stanley ska köra introt på Black Diamond. Ace! We don't need him. Put my mic on! Where is he? Where's my microphone? And where's the monitor? Where is the monitor, man, please? I sent out the cigarette 3 fucking hours ago and it's still not here. A chain of command is bullshit. Out on the street for a living. Man förstår att han är ju... Han mådde inte bra där. Nej, det var en dålig varför mådde han inte bra då? Har han gått ut och sagt det, förutom att han kände sig nedtryckt. Han fick inte sin vilja, han fick inte visa sin talang. He was here in makeup the last time, and tonight he is here in his real face. He has now left the organization known as KISS, and he'll talk to us about leaving that group, working without makeup, his new career, and whatever else comes into his fun. This is your first appearance on television. Yes, it is. No makeup. Well, I thought I didn't look like the Elephant Man, so I made
past. Are you a little nervous about appearing without the makeup now? Why? You look terrific. Thank you, but it's different for me. You know, it's 10 years looking like the cat. Yeah. It is a long time, and last time we were on your show, we had such a great time. And when you're behind the face, you could have all the games you want. But now it's like, Peter, be yourself. And I go, well, how do I do that? I really don't know myself for a while. Do people recognize you now when they see you? Do they know who you are after all the years of being the cat? They're starting to. I did a thing for People not long ago, which I was happy with and not happy with, but it was great. And so I went to a Wallbounds, which I don't know if I could knock the name, but I was there shopping for my wife, which I'm going to be a father. I could say it on TV and watch my wife and have a baby. And these checkout girls at the end, they go, "You're him." And I said, "Who's him?" They go, "You're him." And I said, "God, I hope I really am." So I signed some autographs, so they're starting to, and it feels nice. Doesn't it, though? Yeah. Recognition. What about walking in the building here this afternoon? Any problems getting in? It was great. It was a lot of my fans were downstairs, and they were really cheering me on. It felt real good. But when they said, "Can we take your picture?" I was such in the habit of going, no. I went, what am I doing? I can have my picture taken. What about the good old days with Kiss? They're behind you now. And whenever a group breaks up, as the Beatles broke up, or whenever a member leaves, people say, well, Kiss will never be the same, and Peter will never be the same. Have you worked that all through and figured it out? I haven't changed as much. I'm still crazy from being with those three maniacs for 10 years. Ace, Gene, oh, God. Paul. They all send their regards to you. They all called me today. And I do miss throwing TVs out windows and drilling through walls. But it's a new career for me, and my new album seems like it's going to do really well. And it's music that I've always wanted to play, and it's kind of ballads with R&B, and it's mixed. And I'm getting a band together, and I'll be touring real soon. Take me through television sets going out of windows and drilling through fireplaces. I'm not sure I recall the Ace and I were the total outlaws of the group. Ace was the guy who threw all the furniture out of the hotel room one night, or was that you? It was both of us. All right. I'm not going to take the whole blame. Okay. The last time all four of you were here, and I was, the five of us were together is what I'm trying to say. I didn't want to bring this up. I remember Ace telling the story about the furniture going out of the hotel and then making believe he was drunk, and the road manager bringing in the cops and saying, look, he's drunk and somebody else did it to cover the thing. Right. I mean, do you guys get plastered out there a lot, or did you get bombed a lot, or were you smoking stuff, or putting things in your nose or stuff like that? We were drinking moderately. Kiss was never really into drugs. We really weren't. You work so hard, to get here, because I grew up in Brooklyn, and I love it there. I haven't been there in years, and it took me a while to get here, and I don't want to, blow it. So I've seen so many great stars just do that, and you got to learn by that. I mean, recently John Bonham, who's a great drummer, passed away, and Keith Moon, a lot of other great guys, and it's just sad that great artists like that just do themselves in. In the musical fraternity, the star fraternity and sorority, if you see somebody going a little bit crazy with the drugs, do you ever call them aside and say, hey, what are you doing to yourself? What are you trying to do to yourself? Yeah, but it's funny. You could do that, but if a person is so far gone, they're just going to say, hell with it, and walk the other way and still do it. Yeah, keep out of my life. But don't worry about me. You try anyway. They're the best. When it came time for you to leave Kiss, did you go to Gene, Paul, Ace, and say, hey, guys, I kind of want to go my own way? How did that happen? Yeah. That's exactly what I did. It was just a music difference, and we're still best of friends, and in the early days we kind of went into investments together, and we're still sharing. But I'm not a businessman. I'm a rock and roll musician, but like I said, they all called this morning. They all said hello to you and wished me the best of luck, and they're all behind me. And Gene says all the clippings that are recently out of me, he's got a scrapbook just on me. So they're all behind me, and it's nice. Can I ask you about your earring? Sure. We've had some guys on this show, and I never have asked them about their earrings because I thought maybe it indicated something. Ace pierced my ear. That's how. Maybe it indicated something that they didn't want to talk about at the time. You know what I mean? Yeah. But you're married and having a kid, so that doesn't matter. What do you mean it doesn't matter? Does it matter today? Nothing matters. You wear 2 earrings and a dress, and it wouldn't matter. Means you go. Okay. Well, how come you got that earring? Why do guys wear earrings? I dig it. I like the way I look at it. I really do. It makes me feel. Earrings started years ago with pirates, which made them very swashbucklers and outlaws and all. And it makes me feel
I don't know. I just like the way I look and hearing it. I feel very, it makes me feel different. Okay, but it's not a statement of I am I for am something straight, or against I something. am gay, no, nothing like that. I just like it. I just like it in here. Are you at home now till the child is born, or are you still doing concerts, still on the road? I'm working now on my new band, putting them together, and I'm going out like on promotional tours to radio stations, and I'm doing this show, which is real great, and I'm really got my fingers crossed that my fans are going to still go with me with my new career, my new music, and hope that they still like it. And your new album, which is called Out of Control. Yeah. Although Don't Be. I got that title because that's what they used to say about me. Yes. Peter, you're totally out of control. And I said, geez, I want to call the album that. I'll tell you, the last time the guys were here, the only time that they were here, afterwards I said, these guys are really wacko. These people are not sane. Then afterwards the makeup comes off, and here are four fairly respectable, sober, thinking, intelligent human beings. Not all of us are sober, but... Not all the time, but then again, who is? I don't know. No. A little wine with breakfast can't hurt. Or lunch and dinner. Exactly. You know, you're driving me to drink. Last night the man drove me to Brooklyn, tonight he's driving me to New Jersey. Mr. Chris, thank you for being with us tonight. Thank you, Tom. And all best to you. Mr. Peter Chris. We'll be right back now after these announcements, so you stay with us. Men hade han så mycket och jag vet inte, om du jämför Peter Criss med Gene och Paul så är det ju en viss diskrepans. Gene och Paul är ju drivna, målmedvetna, bra på artikulera och säga det de vill säga. Peter Criss kan inte ens skriva liksom, han kan ju som inte... Men Peter Criss var väl målmedveten, han nappar ju på annonsen. Målmedveten trummis. Han har ju aldrig skrivit en låt själv till exempel. Nej, det där är nömst. Och han har ju sagt, jag slutar spela bandet om inte jag får sjunga på de här låtarna. Han hotar dem. Men han har inte kommit med egentligen så mycket själv tycker jag, utan han är ju beroende av att ha en bra samarbetspartner. Han hade ju länge den här, var det Sean Delaney eller vem var han skrev? Penridge eller Stan Penridge. Ja, det var som han skrev mycket med. Men Daniel, om man backar tillbaka i tiden så långt tillbaka som det går, så länge som Kiss inte ens hette Kiss, då var det ju Peter som höll lådan mellan låtarna. Det var innan Paul. Det var inte bra. Men han var ju den erfarna. Han var ju den äldste. Ja, det var ju där han fick göra det. Men sen visade det sig att Paul var ju 1 miljon gånger bättre på det. Ja, Gene försökte ju, men det han var inte bra. Nej. Var Peter Criss bättre på det? Jag skulle nog ranka dem 1, Paul, sen Peter och Gene delad 2, men långt ner bakom Paul. Jag tror ändå att Peter i början var bättre än det vi har sett av Gene. Vilket är märkligt för att den karln har ju ändå en svada. Nu är han ju bra. Nu har han ju en väldigt karisma. Och vi får ju se om en månad eller vad det är när han kör. Ja, då får vi se. Ja. Vad hade vi för förhoppningar på den här skivan då? Jag var inte född. Ja, du var inte född då. Så räknar bort mig. Okej. Bernt och jag då? Vad hade vi för något då? Jag kan väl säga så här, om jag ska tala för egen del så såg jag fram emot den här skivan jättemycket. För att det snackades ju under den här tiden om att både att han skulle lämna bandet eller ha fått lämna bandet. Men för att han då skulle göra en solokarriär. Och det är ju i och för sig någonting som sägs då när en artist lämnar ett band. Nej, men jag ska göra men var det i samma var det i samma veva som skivan kom? Som det var i... Ja, men då var det ju, jag skulle säga att det här var ju någonting som det snackades om under nästan hela 80. Ja, rörande. Ja. Men precis, tack, rörande. Ja. Därför att jag hade ju fanclub på den här tiden och det gick ju inte att få något vettigt ur O'Coin eller Casablanca utan Och det kan man inte skriva. Det blir jättekonstigt. Det blir en blandning av vokaler och konsonanter. Nej, men så att när den här plattan kom, jag såg jättemycket fram emot den. Jag tyckte om för att det här är inte de få plattorna jag inte minns från den här tiden var jag köpte den någonstans.
Men det var inte Wolfis då? Nej, det var inte Wolfis den här gången, utan det var någon annan. Någon annan var snabbare och före. Men när plattan kom, det omslaget som är, för det är ju en riktig konstnär, en konstnär är alltid riktig, som då har ritat omslaget. Och jag tycker liksom att den är snygg. Jag hade ju efterlyst kanske att Peter skulle vara med på omslaget, men nu fick vi ju med Deborah. Ja, Deborah var med, och han som gjorde det hette Todd Shore. Säger man Shore? Ja, han gjorde det, och det var en idé utav Peter Criss. Och sen, han har ju inte gjort så himla mycket skivomslag, men den som orkar läsa ute på det stora nätet får läsa om en del skandaler han har varit med i när det gäller blasfemi. För han har ju målat mycket genom åren. Jaha, okej. Men ni får själva leta rätt på blasfemi. Ja, är det någon farlig? Är det antikristna grejer eller vadå? Vad är det för något? Blasfemi, det är ju hädelse. Jag kan säga så här, i Sverige så är det bara ett enda gäng som har lyckats med att bli anmälda för det, och det är Hasse och Tage av alla människor. Hur? Ja, Mosebacke monarki hette den serien som de var med i, och de gjorde saker som hade med blasfemi att göra. Så att de blev anmälda till radionämnden, och sen fick de betala dagsböter dessutom för blasfemi. Oj. Åh herregud, det var någon som hade alldeles för lite att göra som anmälde dem. Absolut. Okej, herregud. Ja. Så man får ligga i för att bli anmäld för blasfemi. Jaha. Vad kommer du ihåg skämtet de sa som var så farligt? Vi kanske kan lägga in det. Ja, men var det spiken i skon eller? Nej, det kan inte vara. Nej, men det handlade om det handlade om saker man kunde göra eller inte kunde göra när det var helg. På den här tiden så fanns det ju dagar, ni kommer ihåg grabbar, hur det var på långfredagen. Då fick man inte göra något roligt alls. Allt var stängt. Och det enda man fick titta på, det var såna här bibliska långfilmer, 4-5 timmar långa. Det var Bibeln och det var El Cid och det var... Ja, El Cid, ja, just det. Var bodde du någonstans? I Rågsved. Alltså, var det så hårt i Rågsved? Okej. Men du har ju så har jag haft det mycket enklare. Ja, men du har ju som tur, Marco. Det är några år yngre än vad jag är. Och Daniel, han var ju bara en glimt i pappas öga då. Ja. Så han fick inte... Jag tänkte på Lars Vilks när jag hör blasfemi, för han var ju så hårt ansatt. Jag tyckte han gjorde några fantastiska grejer och stod upp för allas rättigheter, men han fick ju leva ett liv i... Ja, hans liv blev ju väldigt begränsat. Han fick ha livvakter och allting för att han gjorde de där fula rondellhundarna, om ni kommer ihåg dem. Just de där Mohammed-hundarna. Ja, då var de ju elaka islamisterna. Och sen dog han ju i en bilkrasch då. Och så just det. Det är den det finns så mycket teorier. Jag skulle vilja gå och se det där konstverket han gjorde av bara massa drivved vid en strand. Jag kommer inte ihåg vad det hette. Nej, du behöver inte se den, jag lovar det. Okej, jag vill ändå se det som en... Men Marco, om vi ska få lite fart på den här podden, då kan vi ju lägga in lite rondellhundar. Nej, vi ska inte ha några rondellhundar, ingenting sånt där. Inget religiösa symboler. Så att det är ju antireligiösa symboler. Ja, det kan vi hellre ha. Så vi pratar om Peter Criss här istället. Då, att vi vet ju inte, det var ju så oklart det här med lämna bandet och allt det här, som du sa. Och du såg fram emot skivan, Bernt, och du köpte den. Men vad tyckte du när du hörde den då? Vart du så här, wow? Ja, faktiskt. För att när hans ursprungliga soloalbum kom 78, det var ju det albumet som det tog längst tid för mig att tycka om och älska och känna att det här är bra grejer. Man måste väl fylla 40 för att gilla Peter Criss skiva, är det inte så? Får fråga Marco. Jag tror det är lite så, man behöver bli lite äldre. Kanske, ja. Det är väl lite grann som när det här med jazz. Jag var inte intresserad av jazz när jag var runt 20. Nej. Men när man är runt 40-45, precis som du säger Daniel, då är jazz, det är fina grejer det.
Kan vara. Är det att sinnena har vaknat till liv då? Ja, man fattar lite bättre. Jaha, du menar att man blir klokare med åren? Ja, tack och lov, det blir man ju. Det är ju Ja, det är ju tur det. Vilken skillnad på 20 år. Oj. Ja, den kunskap man har idag skulle ju ha löst många problem. Ja. När man var 20. Man ska lyckas bättre med en del saker. Ja, när man står i militären och en kapten står själv. Man kunde bara sagt du är löjlig. Det är bra. Eller man ska prata med en kvinna. Då kunde man ju verkligen, då skulle man kunna säga någonting. Ja, då hade man inte bara svarat så här, vill du ligga? Vad gillar du för hockeylag? Ja, så var det så. Jaha, det är så, det man jag var ju bara sportnörd, vet du. Och jag vet att jag har köpt den. Och jag har lyssnat på den. Och jag tror bara att jag la undan den sen efter det. Jag tror det, att det var bara så här, jaha. Jag var inte mogen för den här skivan då. Du var inte 40. Nej, jag var absolut inte 40 då. Och jag var absolut inte mogen för skivan. Men Bernt har ju det här att han är lite mer lillgammal också. Jag kan tänka mig att Bernt var lillgammal redan. Jag var 12-13 alltså. Går man och klagar på en konsert att det är trångt, då är man lillgammal. Det säger ju sig själv att du står framför Gin och tittar på Gin när han dreglar. Och då går man och klagar, det är trångt. Det säger ju allt. Marco, jag har lärt mig en del saker. Vi gjorde för inte så länge sedan en podd som heter Bandjournalen. Och i där så pratar vi om en konsert med en välkänd 41-årig rapperska. Ja, hon med The Behind. Med Behind, ja. Klänningen var trång. Det menar vi. Det blir pip och klänningen var trång. Nej. Jag pratar om publiken, trängseln i publiken. Okay. Och att man inte kan se någonting därför att folk är i vägen överallt. Men, gick du att klaga då också? Nej, det var det jag menade. Att jag har ju lärt mig med åren att det känner ingenting till. Och inte ens ifall hon är 3,5 timme försenad med att dra igång sin konsert. Ja, men det var hon med rumpan som du var och tittade på där. Men nu hade Jean sagt om henne. Vi är out of control. Ska vi gå till skivan här nu? Ska vi gå tillbaka till det vi faktiskt kom hit för att göra? Skivan. Out of control. Och då undrar jag, när ungefär var det som du skaffade det här albumet? Och det var i samma veva när den kom. Det var det i alla fall. Ja, det var det. För den fanns i skivbutiken och jag köpte den. Men jag har inga minnen av den överhuvudtaget. Så så jag tror att det hände någonting. Du la den åt sidan. Ja, så att jag lyssnade på den, var chockad, la undan den i skivsamlingen, gömde den där och sånt här. Så att det var lite chock. Är det här den plattan som sen hamnade nere på 55ans skivbörs? Nu ska det inte vara elak, men så kan det nog ha varit fast jag var Kiss. Han har varit så faktiskt, för att när jag skulle titta på min Kiss-samling här för ett tag sedan, så har jag ju märkt att jag har råkat göra av med massor av skivor som jag inte skulle göra. Sålde till vänner och sånt här. Och så. Jag ska anförtro dig en sak. Inför den här podden så gick jag till min otroligt stora LP-skivehylla och stack in fingret på Sesame Chris och skulle dra fram mitt album. Men det var ju samma sak med den som ett Chelsea-skiva. Den hade jag ju sålt någon gång på 80-talet. Vi är inte ett dugg bättre, Marco. Vi är samma kålsupare båda två. Nej, så att nu låter vi jättenegativa till det här. Men jag köpte den ju igen. Du har rädd upp det. En japansk variant. Låter bra gör också. Men de säger att de låter så bra. Ja. Men den här skivan då, Peter Criss, jag hittade en rolig så här Billboard-tidningen, en artikel i Billboard som kom ut i september. Där de hade intervjuat honom september 80. Och det här är en stor tidning, tabloidtidning som kommer ut i USA om musik. Och då tänker vi att vi vet ju alla hur hans skiva låter. Det roliga är att i den här skivan samtidigt. Nej, det var inte i den här tidningen. Det var den andra tidningen där recensionen är på den här skivan.
Har du hittat någon sån brittisk trött recensent där det står nej, den var inte bra? Ja, det är en trött recensent som tycker. Men när du bläddrade i den tidningen så fanns det jag reagerade på. Det är en upcoming heavy metal band, Iron Maiden. Presenterades i samma tidning som den här Peter Criss recensionen som fick sångaren Blaze Bayley som hade i mitten på 90-talet. Han ska spela i Kiruna i sommar. Jag är lite sugen på att gå och se. Ska du gå och se? Ja, han är ju... Det är ju jävligt långt till Kiruna, men du är närmare till Kiruna än till Stockholm. Ja, men ta kontakt med Johan Flygare och Marie Karlsson. De är trevliga. Ska de vara och se Blaze Bayley, tror du? Eller vad? Ja, de bor ju där. Är de från Kiruna? Ja, Johan är från Kiruna. Det har du väl på efternamnet Flygare. Ja, just det. Han är från Kiruna. Medan Marie Karlsson vart kär i Johan Flygare och Johan Flygare vart kär i Marie Karlsson, så har de flyttat upp. Det är ju positivt. Vi har ju gjort en poddavsnitt. Det är en stackars AIK som flyttade upp till Kiruna. Och så berättade hon så här, det finns fler AIK. Alltså jag har bara varit förbi Kiruna en gång. Det var när jag gick upp på Kebnekaise. Men sen har jag inte känt något behov av att fara lite igen. Men nu är det lite vet du vad, Daniel? Ja. Bland de första poddavsnitten vi gjorde ett par stycken som handlade om kärlek och Kiss. Ja, jag kommer ihåg det. Just de här finns med. Ja, de är med där. Hur de träffade varandra. Det var jättekärleksfullt och jättemysigt. Och man blir så här, ja, det roliga var ju det som vi kom fram till under podden när vi pratade. Var att han träffade ju Marie Karlsson på mellanlandning från Kiss Expo i Indianapolis som vi hade. Jag träffade där på mellanlandningen upp till Kiruna, så var han där på besök. Bjud på mat, så uppstod det någonting där. Ja, du vet, slumpen slumpen är jobbig ibland att tänka på hur det kan gå. Och det roliga är att de passar bra ihop, de här två. Så att det är väldigt trevliga figurer. De har hjälpt oss med mycket saker som vi inte ska gå in med. Det är trevligt. Det. Men den här skivan då, den här artikeln, Billboard-artikeln, då säger han ju lite varför han lämnade Kiss, att han var... Ja, de tyckte inte om honom, de ville inte ha med hans låtar, de körde över honom, Kiss och allt det här. Ja, nu kommer du där igen med det, att han hade inga låtar. Han hade inga låtar, han hade ju låtar till Dynasty, så kom han ju med, om jag minns rätt nu. Tycker jag nog kunde ha tagit med faktiskt, ja. Ja, det finns ju låtar som han kunde ha tagit med faktiskt, men sen är det också den här roliga texten han skrev, att jag spelade för 60 000 människor och det är okej att jag kommer spela för 3 000 i framtiden. Det kanske. Var det någonsin sån stor publik framför honom som solo? När jag lyssnar på Alex Bergdahls poddar, Alex Bergdahl är ju en stor hejare av Peter Criss då, och när man lyssnar på den där så är det ofta små sunkiga ställen. Det går inte in några 3000. Nej. Så han hade det där mycket och sånt där. Det var väl ungefär som den engelska recensionen som gav tvåa i betyg där, säger så här.
Ja, vi har ju hört den enda låten som Peter Criss hade i sig. Det var Beth. Nu vet vi att det inte finns någonting mer. Ja, det är lite hårt. Vi kommer till en låt sen så småningom som jag tänkte att vi... Ja, så småningom kommer vi faktiskt till skivan då, den första. Ja, det gör vi. Efter några timmar. Men det finns mycket så här läser. Men det är svårt att hitta information om den här skivan. Och allting som hände och allt det här. Men det var ju ett antal musiker med där. Mycket... Ganska välkända om jag får säga det själv. Ja. Vill du nämna, kan du dem, Ben? Jag tar den lättaste först. Ja. Och det är Lukather ifrån Toto. Ja. Gitarr. Stan Penridge som har varit med väldigt mycket. Han har väl skrivit de flesta låtar ihop med Peter Criss också. Det finns en cover på skivan som jag inte riktigt förstår, men det kanske man inte... Men det finns den här covern som du tar upp nu. Det finns en väldigt intressant koppling. Aha. Därför att han som har skrivit den låten var med i ett band 1977 tillsammans med Vinnie Vincent. Oj. Det är med. Jaha, och då var man så här lycklig på en gång. Ja. Jaha, vad hette det bandet? Var inte det Warrior? Jaha, är det Warrior nu? Nej, vänta, nu ska vi se här. Jo, det måste ha varit. 77. Okay. Någon får slå upp det där. Ja, okej. Vem var det då? Det var det Stan? Det var, ska vi se här, Felix, nej. David Wolfert. Vänta lite. Tony Merchenden. Hon är jättebra klippt sen tror jag. Henry Harrison. Vänta. Okej. Vi har ju han George Young också på saxofon. Nej, men den personen som jag pratar om, det är Felix Cavalieri. Han spelade ihop med Vinnie Vincent i ett band som heter Treasure 1977. Inte att leka med. Och det är hans låt som är med här då på skivan. Ja. Den häftiga... Vad heter You Better Run. You Better Den Run. är jävligt bra, kan jag tycka. Det var spännande. Det var spännande där. Men har den haft några hitlistplaceringar? Ja, det har den haft. Visste ni det? Det ska finnas minst en singel i alla fall. Men en listplacering och det är i Australien. Position 48. Nämen. Ja. Det måste ju vara i samband med att de var så framgångsrika på den här Australien-turnén 80. De trodde på honom. Ja, men alltså det spillde över lite grann på honom. Ja. Så att det är han här, plats 48 på den. Så att vilken låt var det, vet vi det? Albumet. Jaha, okej. Så det finns ingen singel som är... Nej, ingen singel. Och det står inte att det släpptes ut någon jäkla singel överhuvudtaget från den här. Ingenting. Och tittar man på den här på Discogs där de har listat upp alla grejer om den här plattan så är det bara album. Och då tänker man sig att den här stora albumet släpptes väl inte ut på så många sätt. Den släpptes på väldigt många. Ute i Europa, USA, Australien, Italien hade en egen pressning. Skandinavien hade en egen pressning. Japan, Nya Zeeland, Kanada, Italien. Och det var inte lite man har gjort olika pressningar. Det finns till och med en piratpressning på den. Den tyckte jag var lite rolig. Och det var den från, nu ska vi bara hitta den här. Indonesien. 81. Har man gjort en piratkassett. Ja, men någon ska göra det också. Nej, så att, och den utgåva som Bernt hade där, den kom 2020. Ja. Den som jag japanska alldeles nyss, det är ju den japanska. Ja, CD-album. Kan inte öppna den eller den ser oöppnad ut nästan. Det är en limited edition. Ja, där har den så. Det är klart jag kan öppna den. Är det bilder i den då? Ja. Vi får se. Jag är inte nejs nu att du tappar den. Den är väldigt, väldigt tom skulle jag vilja säga. Ja, den är väldigt... Är det ingen booklet med sig? Eller stilren kan man ju säga. Klart du ska få se en booklet i alla fall. Jag hoppas att texten är med i alla fall. Det ska vi se. Ja. Det här var ju framsidan, det var vi överens om. Ja. Och det här var ju baksidan, det blir inte roligare än sådär. Nej. Sen har vi
What? Det var Vad inte... är det där? Ingenting. Nej. Jo, det står någonting där till höger, ser jag. Ja. Ja, det står ju vilka som har varit med och låtarna. Ja. Men eftersom det är en japansk utgåva så finns det ju mera. Jag vet att det är en limiterad utgåva. Vill ni se mera? Ja, vad är det? Ja. Det är lite fanbilder kommer här nu. Nu kommer någonting fint. Jaha. Nu kommer Peter Criss. Oj, nu händer det grejer. Nej. Det är texterna alltså. Det hände ingenting. Criss. Ja, det är texterna och så Peter Criss. Ja. Och är ni inte nöjda med det, då kan ni få dem på japanska också. Ja. Jaha, men den som är sugen på att skaffa sig den här limiterade utgåvan, så finns det 14 stycken till salu på Discogs för från 108 kronor. Så det var ingen dyr grej det där heller. Men sen högsta priset är 281. Ja, sen finns det en utgåva man ska låta bli att köpa. Om man nu inte vill bli osams med Peter Criss. Okej. Och det är en utgåva som kom 2021 har jag för mig. Du menar Rockologist heter gänget. Och de gav ju ut flera stycken utav hans plattor och det är med olika färger på vinylen. Men när man tittar sen på Peter Criss Rider, grejer han inte skriver på eller som han inte signerar, så är de här Rockologist-plattorna en utav dem. Sen så är det förstås Lydia Criss bok, den signerar han inte heller. Nej. Och sen så finns det en till bok som är skriven om Peter Criss som jag någon gång missförstod för den officiella. Den skriver han inte heller på under. Den officiella är rätt bra faktiskt. Ja. Men de var ju inte dyra de här Rockologist-skivor heller. 500. USA-pressade. Fanns i grön. Ja, jo. Jag minns den killen som gav ut dem där, nu kommer jag inte ihåg vad han heter, men han blev ju så otroligt besviken på att Peter Criss vände honom ryggen, för han tyckte att han hade skött det på ett så snyggt sätt i samspråk med Peter Criss, och sen bara slet sig fullständigt och då tappade han ju hela sin... Ja, han gick förmodligen back på det där till slut. Han kände sig väldigt besviken på Peter Criss, kommer jag ihåg att jag kan inte alla detaljer där, men han är ju känd i såna här vinylkretsar, killen som ligger bakom det där. Om man tittar på de här Kiss vinyl, vad heter den där podden om... det finns ju en podd som handlar om just Kiss vinyl, en amerikansk podd. Där har han ju varit med några gånger. Jag minns han var så besviken på att det inte gick, för han tyckte att han hade liksom löst det på ett bra sätt och hade frågat rätta killarna och allting, och sen var helt plötsligt bara, nej, han kommer inte se ner den, så jag vet inte vad som hände där, men det skar sig mellan den här killen. Han fick inte tillräckligt mycket betalt. Det är det klassiska problemet att originalfilmerna till skivomslagen finns ju inte kvar. Så att vad man har fått göra till Rockologist-utgåvorna är att fotografera av de ursprungliga från 1980. Och det här den var väl rätt så bra, har jag för mig, när jag har sett den på bild. De har fixat till den i alla fall. Men den finns i röd, blå och grön. Och så finns det en jättekonstig färg. Nu vill jag veta att ni ska förklara vad det är för färg. Coke Battle Clear. Ursäkta, en gång till. Coke Battle Clear. Det är väl en jävla röd splatterhistoria, eller? Nej, Coke Battle Clear.
Alltså det säger du. Det vet jag inte. Coca-Cola-flaska, alltså genomskinlig. Varför de fick den här Coke? Är det någon att den är urtvättad eller vad fan det var för något? Det är sånt där man kan undra över. Är det någonting mer? Vad tycker vi om omslaget då annars då? Ja. Jag tycker väldigt mycket om omslag. Jag tycker det är ett snyggt omslag. Att det flyger skivor från jukeboxen. Ja, absolut. Och rök och grejer. Men det kan ju inte vara Peter Criss skivor de spelar där. Nej, det kan det inte vara. Nej. Vem är Debra utav alla då? Är det hon blondinen som står och... Det är hon här. Ja, blondinen där. Ja. Jag tycker Debra är ganska ett genomgående tema genom den här skivan, men vi kommer ju till det sen. Ja, det är frågan om det är det. Det är lite tvetydigt ibland, tycker jag. Men jag vet också att i samband, när fan kan det här ha varit? Vi har ju haft Olle Linderholm på besök i podden ett par gånger. Och vid ett av de här tillfällen så pratar han om att han hade varit på en Peter Criss-konsert och sen fick han träffa Debra Svensk och att det var inte bara att hon hette Debra Svensk. Jensen menar du? Precis. Ja. Debra Svensk. Utan de hade svensk påbrå. Ja, visst ja. Så ni får lyssna på den podden också. Ja, han hade stått och pratat med Debra Jensen där, just det sa han, ja. Så att det fanns ju inte heller någon, men att Peter Criss hade idé. Det skulle vara roligt att höra vad han tänkte var med det där. Är det att han släpper kontrollen och bara flyger iväg? Han gör så mycket musik att det bara sticker iväg. Det skulle vara roligt att veta vad tanken är där. Ja. Finns det någonting mer vi behöver muttra om den här skivan innan vi går på det roliga? Den är utgiven på Casablanca ursprungligen. Det kan ju vara bra. Ja, men det är lite konstigt. Han lämnar Kiss men den släpps på Casablanca. Jag kommer ihåg när man läste den här boken av Julian Gill som hette Masked Hysteria, så stod en hel del om varför han fick den här möjligheten, Peter Criss. Det var nästan som ett avgångsvederlag att han fick möjlighet. Ja, du kommer att lämna men du kommer ändå få ge ut en skiva, så att man ville ändå ta hand om honom och se till att han fick en fortsatt karriär liksom. Så att det var medvetet. Ja, precis. Man ville ju hjälpa honom. Det var en ganska fin fest av Casablanca. Jag får med att Bill O'Coin ville väl inte att han skulle lämna. Och det var väl mycket sånt också. Och men alla andra ville bli av med honom. Ja, jag vet. Ja. Jo. Är det jobbigt så blir det väl så att man vill till slut. Men det var ju samma med Ace där när han fick gå. Det var ju ingen som ville det heller. Men... Ja, han ville ju gå själv. Ja, han ville gå. Och det fanns inget stopp där. Nej. Han ville ju som rädda sig själv. Han var ju på väg att gå helt åt skogen för honom. Och dystra tider där. Men ska vi börja med skivan då? Ja, hur länge har vi hållit på nu innan vi kommer in på skivan? 4 timmar senare så kommer vi 30 på. 30 minuter, 40. Hur 40 minuter, men nu kommer vi till. Ska vi lyssna lite en skvätt på den första låten här? Myself. I spåret. Ja. By myself, starting over again by myself. Looks like this time I'm on my own, starting over again. By myself, time is on my side. By myself, got no reason to hide. This time I'm starting over again. For once in my life, I've got a chance, I'll take it. I've waited so long
It's so clear to me by myself. Ja, det var den fina början på skivan. Vem vill börja? Jag kan börja och det är ganska tydligt att han har valt den här låten mycket på grund av texten. By myself starting over again. Det här är en självbiografisk låt. Tycker jag är väldigt tydligt. Det handlar om att han startar om, han har lämnat Kiss. Nu står jag på egna ben. Nu måste jag komma igång. Jag tycker det är tydliga teman genom hela skivan för Peter Criss. Det handlar om honom själv och var han har landat och vad som ligger framför honom. Och sen tycker jag också när man hörde den här första gången så hade man ju andra förväntningar än man hade 78 på den skivan. För att efter att ha hört soloskivan 78 så förstod man att Peter Criss var lite laid back. Han kanske inte var en riktig rocker. Och det tror jag var bra att ha den inställningen när man lyssnar på den här skivan. För den är ju inte superrock utan det är ju mycket lugna spår. I den här första låten får vi höra stråkar, du får höra akustiska gitarrer. Det sätter lite tonen för hela skivan. Men det som jag tycker är mest frapperande är ju att det är ju inga trummor på första låten. Nej. Det är 0 trummor på första låten. Peter Criss, trummis från Kiss, han väljer att starta sin solokarriär med en låt utan trummor. Istället så kör han flöjter. Inte det är coolt? Ja, det kanske det är. Men jag tycker det är i alla fall anmärkningsvärt på något sätt. Jag skiter i trummorna, jag kör en flöjt istället. Det tycker jag är lite roligt. Ja, han vill visa att han klarar av det här utan trummor. Kan vara så. Han är tuff, han är häftig. Ja, men som öppningsspår, nja, ska jag säga. Vad är det du inte tycker om med öppningsspåret då? Jag tycker den är för soft, för mjuk. Och jag hade ju gärna, jag hörde ju inte den här när den kom. Alltså jag var för liten när den kom. Ja. Så att, men i efterhand så, jag skulle vilja höra men det här är bara min personliga tolkning. Jag skulle vilja höra han gå lös på trummorna och spela någonting häftigt som 100,000 years eller någonting. men efter att ha hört 78 soloskivan så förstår man att han är ju inte riktigt där. Men att inte ha några trummor alls på första låten. Det kan ju vara som Bernt säger. Det är coolt att bara ta ett sånt sid. Men jag tycker det är märkligt måste jag säga. Jag blev lite besviken på den här öppningen. Jag tycker inte han skulle kanske öppna med den här låten. Den här känns som någonting som man begraver långt ner på andra sidan på skivan. Ja, men där var det ju upptaget redan utan annan. Det är många som behöver begravas. Så att det går ju inte att ha den låten de alla får kaka på kaka. Ja. Okej, Bernt. Ja, det här är så spännande för att Daniel måste ha läst in i min hjärna flera av de grejerna jag skulle säga. Men det som Great jag tycker... minds think alike, Bernt. Yes, men det som finns kvar för mig att säga det är att jag tycker att det är en sagolik öppning. Och precis som jag säger, det finns inte en trumma så långt ögat når. Och precis som du sa Daniel, att det här är ju liksom enligt mig en självbiografisk låt att liksom berätta att nu är allt skit borta. Nu är det bara jag. Nu jävlar, nu blir det åka av. Och sen får jag också en känsla av att just den här låten känns väldigt påkostad. Alltså soundet är påkostat. Och sen har man ju på den här även slängt med David Wolfert. Och det är inte bara gänget då med Stan Penridge och Peter Criss. För precis som någon har sagt att jag tror att ni sa att Peter aldrig har skrivit en låt själv någonsin utan han behöver någon som stöttar upp honom. Och så kan det absolut vara. Men jag tycker att den här är förbaskat bra. Det är 10 toasters av 10. Får jag bara fånga en grej där, Bernt? Men vänta Tagan, vi ger ju inte betyg heller. Nej, du får ge betyg. Du sa ju 10 toastar så att det är väldigt mycket toastar som jag fattar inte varför du kör toastar. Vad är det något internt eller? Nej, det vet jag inte. Det är han som sa ja, kör det är bara, jag har bara en fråga här nu. Så du sa där mitt i det hela att nu känns det som det blir åka av. Var någonstans i låten får du känslan att nu blir det åka av? Ja. Berätta för mig, Bernt. Vad är det jag har missat det här åka av? Han berättar ju texten om allt skit som har varit och att nu är det bara han. Och då blir det per automatik åka av för honom. Okay. Därför att det finns ingen som kommer att säga att nej,
de här låtarna, de kan du inte ha med på skivan för de är inte tillräckligt kissiga. Så du menar att han får breda ut sina egna vingar och liksom segla iväg? Ja, nu förstår jag. Mot kvällssolen. Det finns fler låtar som är på väg åt kvällssolen. Men när jag hörde på den här låten då tycker jag att den är sorglig. Den börjar sorgligt. Det är ju melankolisk låt. Ja, det blir bara så här, jaha, nu är han själv stackaren här. Nu är det ju synd om honom. Och då sitter man och undrar, är det för att han har lämnat Kiss? Eller är det att han har lämnat Lydia? Nej, Lydia kan det ju inte vara. Han ska ju vara lycklig med sin nya Debra där, så att det kan inte vara Lydia-grejen heller. Vad är han så ledsen för att han har lämnat igen? Men det är väl det här med uppbrott, oavsett vad det är för uppbrott, så är ju inte det kul. Nej, men jag tycker den här första låten har en självklar koppling till sista låten. Fast där kan man ju sen säga att den är väl skriven till Debra, men den här har ju ingen tydlig Debra-vibb. Det som är lite märkligt med låten är att texten är ju hoppfull, men soundet är ju melankoliskt. Så det går lite stick i stäv. Det säger två olika saker. Och sen undrar jag, vad är glädjen? Han har ju lämnat Kiss, han får egentligen visa sina muskler. Det finns ingen glädje, det är synd, jag är själv här du. Och så lite en trudelutt i bakgrunden, så att det är lite tråkigt tycker jag. Den är helt okej, men att börja skivan med det här. Nej, jag tycker det är konstigt. Det hade kunnat börja lite sådär, men det hade starting over. Ja, men det är det här. Vad är det här? Lyftet. Tonartshöjning. Lyftet. Det ska hända någonting, braka. Det händer och det borde ju du ha saknat, du som älskar Mello. Och sen sista tanken jag hade. Gör den dig nyfiken och lyssna vidare? Melankolisk och hoppfull. Ja. Jag vill ju veta vad händer sen. Han kommer ju från Kiss. Vad är mystiken? Vad är kattmannen vi känner? Men kanske är det så som Bernt är inne på, att det är en mystik i upplägget, att det är så kontrastfullt, både text och ljud går som inte ihop, så man måste nästan höra vidare, vad händer sen? Ja, det kan ju vara det som gör att man vill lyssna sen vidare i sådana fall, för att det är någonting konstigt med här låten. Ja. Men det finns ju någonting fint som Bernt säger, att det finns någonting fint, vackert, men man kanske kunde ha gjort en lite så här. Lite mer melankolisk. Ja, och sen... Ännu mer melankoliskt. Nej, mindre melankoliskt och lite mer glädje. Nu är jag själv, nu jävlar. Det är ju olika vilken skola vi kommer från, men jag är uppfödd på 80-talsrock. Jag vill ju ha en rap-öppning. Jag tänker ju, I've had enough into the fire. Ja, det är ju absolut inte en sån. Eller King of the Mountain Asylum, eller någonting som liksom sätter tonen. Men tonen på den här skivan är svår. Jag tycker temat genom hela skivan är det här. Det är ett uppbrott, han ser en chans. Han upptäcker en ny kärlek, men han är inte säker på varken kärleken eller hans möjligheter att lyckas. Så att genom skivan så blir det det är liksom som en sån här filmval som det kallas, en dramaturgikurva där han hoppfull, men den går ner sen efter ett tag och det är som en spänning genom temat i alla låtarna. Det tycker jag är lite spännande på den här skivan. Men tänk på en sak också, att Peter Criss skriver ju aldrig låtar själv. Nej, det är ju det som är... Vem har skrivit texten och vem har kommit på tema på den här låten? Ja, Peter Criss kan ju inte skriva knappt. Han kan knappt skriva. Men den här plattan det är det jag undrar. Är det hans då, eller är det någon som har skrivit till honom? Och sen försöker han få en känsla i det hela som inte riktigt går hem. Fast pojkar, det som är intressant nu här tycker jag, det är att vi har aldrig pratat så länge om första spåret på en platta. Vilket betyder att ni tycker ju jättemycket om den här. Det här engagerar er. Det här vill ni veta mer om. Ni vill lyssna mer, ni vill lära er mer. Ja, du har en poäng där, Bernt. Det är någonting med den här låten som rör till det i hjärnan på en. Då har vi kommit fram till att det är en bra öppning. Jag tycker det. Vi ska förstå det här att Peter Criss och gänget har kommit på någonting, så här gör vi.
De kommer prata om oss 2024 och inte förstå ett skit. Okej, då går vi på nästa låt då. Tar ni fram nu, ni behöver ett instrument som Blue Oyster Cult. Babe, I'm in trouble again. Right on the wrong side. Still you say you're my friend. You tell me you love me. I know it's a lie. The more that you squeeze me, the more I cry. And here comes trouble again. It's a kind of madness, never end. Now you can lock the door like so many times before. Ska jag börja? Gör det. Med In Trouble Again. Ja, det kan man väl säga att Peter Criss har hamnat i trubbel igen då. Ja. Efter att han lämnat Kiss. Jag satt och tänkte, det här påminner mig om den här eviga norrmannen som var med i Melodifestivalen. Jan Teigen, ja. Han kommer dit med massvis med energi och det blir lika jävla plattfall varenda. Så att är det så Bernt? Var han dålig? Nej, men det var ju fantastiskt på att komma sist med 0 poäng flera gånger. Ja, så att Symfoni var ju sist också, men det var ju bra. Men han gav ju alltid järnet. Och det här var det bästa han har gjort någonsin, Jan Teigen. Så det här är lite Jan Teigen-varning. Och det enda jag satt och tänkte på när den här låten är lite platt. Men tänk om Kiss hade fått vara där och lulla lite på det. Förutom de här andra 2 softgubbarna som han har med här. Vi tar bort softgubbarna. Och så tar vi bara Peter Criss. Och så kommer Paul lite och Gene där. Och Ace. Med lite häftiga gitarr. Vad hade det här kunnat bli egentligen? För det här är ju en typisk Dynasty-låt och sånt här liknande feeling. Discobitet finns där. Han är där och nu är han i trubbel igen. Nu jävlar. En lina för mycket. Nu jävlar gick det bra åt helskotta. Så att det är det enda jag tänker, att den kanske hade haft någonting om den hade fått vara med i Kiss-gänget igen. Ja, jag tycker att det var en riktigt cool sånginsats här av Peter. Den första låten är ju som mjuk, förvirrande och mystisk. Men här klämmer han ju i lite grann. Och jag vet inte hur det är med er, men för mig har ju Peter Criss sång alltid varit en speciell krydda på en Kiss-skiva. Han har en unik röst tycker jag. Och den kommer fram faktiskt i den här låten. Sen tycker jag också att det är kul att det är en elgitarr får vara med här. Ja. Och det är ett enkelt drift men ganska skönt. Och så lite cowbell på det. Det passar ju alltid med Kiss. Men nu har det liksom vänt. I början hade han som lite förhoppning att det skulle gå bra i texten. Nu är det mer svek och trubbel som genomsyrar den här låten. Nu är han sittande i skiten igen. Men sen måste jag säga så här. Och så får jag ta en stor konstpaus här. För efter 2 minuter då har ju Robert Wells hälsat på i studion. Och lägger en fet matta av samma A-ackord. Helt omotiverad. Ding, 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 ding. Jag räknar ut. Jag tror det var 31 sekunder han kör. Bang, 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 bang. Så man ser ju framför sig hur Robert Wells glider in i studion. Slänger med håret och kör sitt A-ackord. Genom hela låten. Och det tycker jag sabbar mycket av den här låten. Den känns lite spretig. Den börjar ganska coolt. Den känns rockig. Som du säger, man börjar fundera. Kiss kunde ha gjort en bra version. Sen tar de då in Robert Wells här då efter ett tag. Och så bara toknöter han på en keyboard. Men jag antar att det har någonting att göra med tiden. Disco var fortfarande en sak att räkna med. Och man vill ha in mycket keyboards. Så att för mig är ju de har inte riktigt kunnat välja vilket ben de vill stå på. Å ena sidan har du den sköna elgitarriffet, du har cowbell, det känns lite Love Gun-skivan nästan.
Å andra sidan har du Robert Wells som kommer in och börjar skaka lite på sitt hårdare och lira samma ackord allt vad han kan. Ja. Och sen slutar det då med någon skrikande elgitarr och har ett ganska coolt, tungt avslut. Så jag vet inte vilket ben jag ska stå på när jag hör på den här låten, men någonstans känner jag att jag gillar den. Men jag skulle vilja, för mig då som gillar hårdrock mer än Robert Wells, så skulle jag vilja skala bort Robert Wells, hålla mig till det här coola riffet, cowbell och så de här skrikande elgitarrerna som kommer in i slutet ska jag använda istället för keyboarden. Då skulle den tilltala mig. Men jag vet inte, det var väl en sign of the times det här. Alltså, du visste inte riktigt hur du skulle göra. Men jag tycker att det är en helt okej låt. Men tänk om du hade haft Ace där istället. Oj. Ja, men jag är lite inne på samma spår som du. Jag ser potentialen där. Ja. Att det finns någonting bra här, men det känns lite distorted på grund av, och för mig är det ju Robert Wells som glider in och... Jag tycker det den påminner väl Dirty Living åt det hållet. Ja, det är de där låtarna, samma grej och han är elak och smutsig katt och katten är i trubbel igen. Ja. Så det var dumt utav honom att lämna det här, men så var det. Bernt då? Ja, en låt med cowbell. Ja. Det kan inte vara annat än bra. Yes. Jag menar, Blue Oyster Cult, Don't Fear the Reaper. Ja, det är. Och för de av våra tittare eller lyssnare som inte förstår, jag rekommenderar en liten sketch som Saturday Night Live gjorde. More cowbells. Man kan aldrig ha för mycket cowbells. Christopher Walken. Ja. Och det gäller här också. Det går inte att ha för mycket. Tänk så många som skulle kunna spela cowbell samtidigt. Och vad bra det skulle bli. Så att, och sen råkar jag gilla den här smutsiga gitarren som ligger och alltså gillar du också Robert Wells då eller? Han är inte med i min fantasi. Han bor i Daniels fantasi. Ni måste lyssna. Han kommer in och sabba mitt i låten där i en halv minut. Ja, hade du Elton John istället? Han var inte med i min fantasi. Han var med i din, Daniel. Aha. Han är där. Han var i studion. Nej, han var liten. Bernt hade Elton John istället. Så kan det ha varit. Ja, jag tror det. Så kan det ha varit. Robert Wells kommer att dyka upp flera gånger ikväll. Jaha, okej. Aj då. Har de råd med honom? Jag tror inte han är så dyr. Jag minns när han spelade i Norrköping i såna här, gallerier 95 typ. Och såg han någon gång när han stod där på någon scen och det var 7 personer som tittade. Så han har inte alltid haft det så fett. Okej. Är Bernt klar? Ja, herregud. Ni pratar ju sönder låten. Det fanns ju inget kvar till mig. Mer än... Det var bara koklockan. Okej. Då går vi vidare då. Till att börja med så tycker jag väldigt mycket om det här elpianot som ligger i här och stöttar upp. Och jag får sån här känsla av, jag hade en tanke någon gång i mitten, slutet på 70-talet och började lira elpiano. Jag var några så här affärer på några mässor och provade och lyssnade på det här ljudet, för det är väldigt, väldigt speciellt det här elpiano-ljudet som jag tycker är så här, mysigt helt enkelt. Och så det är väl det jag mest tänker på.
Sen att det är en typisk New York-saxofon som ligger här och brölar här och där. Det tycker jag också är fina grejer. Så att det blir 10 toast av 10 här också. Ja, just det, vi är inte betyg här. Vad är en New York-saxofon? Vad är det? Vad är en New York-saxofon för något? Alltså när du spelar saxofonen så som man gör på den här låten, så får du en känsla av att inte bara låten är i New York, du är också i New York eftersom du blundar när du lyssnar på låten. Ja, du tänker från Hide Sparrow. Du transporteras till New York. Men det gör jag utan här, vad heter den? The Sparrow, den låten. The Barretta Tea. Det tycker jag är New York. Här är ju mer... Cold Gin eller New York. Ja, det är också New York. Det här är, tycker jag i sådana fall, dålig strippklubb i New York. Någon dåligt där, mörkt. Ja, dålig strippklubb är en strippklubb. Vad sa du? Att en dålig strippklubb är också en strippklubb? Ja, jag tycker det var okej. En dålig strippklubb som en bra strippklubb är det, Daniel. Men där allting känns lite halvdant och det sitter en sunkig orkester liknande Star Wars och spelar så här totalt värdelöst skit. Så att nej. Jag kan säga nu har jag nej, folk har, jag tycker det är ingen höjdare. Den är tråkig, den är svag, ointressant och vad fan gör saxofon? Det händer ingenting. Det är det som händer. Det står, han säger det är varmt och det är feber i stan. 102 hur mycket är 102 degree? Ja, det är ungefär 40 det är ju hopplöst. Det kanske inte är ingen så jävla som kan Fahrenheit. Nej. Så att det är så 40 minus Fahrenheit, det är 40 minus Celsius. Jaha, tack för den. Nu börjar du låta som en viss politiker i riksdagen när de skulle översätta. Det andra gången du kallar mig en politiker, Ben. Jag kanske ska run for office. Ja. Nej, så att den där Where will they run, ingenting för mig. Men Daniel däremot, du måste ju ha älskat den här saxofonen. Jag har ju tidigare, jag tror, det känns som att jag pratat om saxofon tidigare någon gång. Ja, det har du gjort. Min bild av saxofon är ju alltid de här muskulösa killarna som glider in i 30 sekunder typ i en Tina Turner-låt eller den här stora svarta killen i Bruce Springsteen som går in och kör 30 sekunder låt. Helt bortkastad tid för mig. Jag fattar inte. Jag förstod inte ens på 80-talet vad poängen var. Jag tycker inte det passar in. Men den här låten då, Where Will They Run, tycker jag är helt okej. Alltså, men det finns några stora cancersvulster som man skulle vilja kapa bort från den här låten. Det första som ni inte riktigt nämnde, det är ju den här keyboard-effekten. Jag som har jobbat som lärare i massa ämnen, bland annat musik, vet ju hur det är när en unge hittar att man kan ändra ljudet på keyboarden. Och så hittar man någon sån här ljudeffekt. Och då vill de trycka på den upprepade gånger, gärna i flera minuter.
Och så tycker jag är det här låten. Det är någon keyboard-effekter som ligger i bakgrunden som är så större som man blir nästan arg. Och det påminner mig om... Vad säger Bernt? Menar du att det var en praktikant där som hittade den? Och sen var det ingen som tänkte på det under inspelningen, utan man tänkte, det här tar vi. Den kanske inte så många. Ja, men om ni går och lyssnar på den här låten en gång till och så lyssnar ni på keyboardljuden i bakgrunden. Fruktansvärda. Det är som någon som bara, det här låter roligt. Trycker på den många gånger i rad. Då måste det bli roligare för varje gång jag trycker. Det funkar inte så. Efter 3 gånger vill du aldrig mer höra det. Så det tycker jag är ett stort problem med den här låten. En annat problem är ju förstås saxofonen. Men du älskar ju saxofon. Nej, jag gör inte det. Det enda jag gillar är att jag har en kille i 5:an som är duktig på saxofon som kan freestyla lite. Jag gillar att lyssna på han, men inte på den här låten. För det tar ganska lång tid innan saxofonen kommer in. Man är inte beredd på den passar ju inte in. Ja, men det har liksom en lite rockig låt. Rösten är ju skitbra på Peter Criss i den här låten. Han sjunger ju väldigt bra den här låten. Och så sen 2-3 delar in, då kommer det en saxofon. Saxofonsolo till och med, tror jag att det är. Och sen är det ju någon saxofonshoot i slutet som kommer som en total fucking surprise där och drar ner betyget fullständigt. Så att den här låten, återigen, en bra grund, en bra bas, men fel ingredienser. Det är som att göra en choklad, en kaka och så blandar du i salt i den. Då spelar ingen roll vad du har runt omkring. Det smakar ju skit. Jag trodde ju förstås att ju längre upp i Sverige man kommer, desto mer gillar man salt. Jag gillar salt, men det ska vara jag gillar surströmming och sånt. Har ni ätit det någon gång? Nej, det har vi inte ätit. Vi ska inte gå in i det. Vi ska inte gå in i det. Men det jag sitter och funderar här är att Bernt tyckte att det var... Han tycker saxofonen var bra, sa han. Ja, saxofonen var bra, tyckte Bernt. Och han var i någon idyllisk dilemma där med pianoljudet. Och du hatar pianoljudet. Och jag ser någon jävla unkig klubb som hände. Så musik är subjektivt tydligen. Ja, det var intressant det där att vi var på så olika ställen allihopa verkligen. Där. Eller egentligen var det ju Bernt som var på ett annat ställe. Ja. Det är väl inte alltid så ovanligt. Ja, det är som vanligt. Okej. Men då går vi vidare på nästan. För nu måste det bli något riktigt höjdarbra här, tror jag. Vi får se. Taking the time, I feel the whole world is mine, baby. Till the day I met you, honey, I was loved, and I can't forget you now. 'Cause I found love like I never known. I found love, and it means more to me since I found you. I found love. Ja, vi har ju pratat lite om teman på den här skivan, att det känns självbiografiskt, även om vi är osäkra hur mycket Peter Criss själv hade med att skriva texterna. Men här har han ju kommit en bit på vägen. Det började med att han var osäker på första låtarna, han var ensam, han hamnade i trubbel, men nu har han funnit vägen, och kvinnan framförallt. Refrängen tycker jag är rätt stark på den här låten. Problemet är ju att Robert Wells, som vi nämnde tidigare, han har ju bjudit in sin gamla kompis Charlie Norman, som lite lätt så här salongsberusat gå igång med värsta boogie-woogien på pianot i den här låten. Och gillar man boogie-woogie och piano så förstår om du älskar den här låten. Men om man som jag föredrar en fet elgitarr framför boogie-woogie på ett piano, så faller den här låten lite grann. Så för mig, alltså den är inte jättedålig, men det här boogie-woogie-grejset, för mig, jag fattar inte det. Men musik är subjektivt, men så är det. Det var spännande, boogie-woogie.
No. Okej, det är ett gammalt, det har inte jag hört sedan 70-talet. Nej, men det är Charlie Norman där som sitter och lirar, vet du. Och hans vad hette sonen där också? Lenny Norman. Han var ju rolig i alla fall. Han spelade basen där. Det var väl basen där? Ja, just det. Han slog ju en... De var ju mycket på TV. Hans grej. Ja. Han var ju kul. Men Bernt då? Boogie Woogie. Det här är ju faktiskt som så här. Det här är en låt som Billy Joel hade kunnat göra. Fimpa elgitarren som var med. Och så låter honom gå löst på elpianot där. Där har du Billy Joel i ett nötskal. Daniel gick nu. Han gick. Jag var tvungen att göra någonting här. Och det gör ju helt enkelt att jag tycker att det här är en jäkligt bra låt. Därför att jag får den här känslan av att här sitter Billy Joel och låtsas att han är Peter Criss. Så att, och jag tror ju förstås att det är Wolfert som har gjort det här lite extra i den här låten. Att det hamnar åt det här boogie-woogie-hållet igen, eller är det han som gör boogie-woogie? Jag är ju väldigt förtjust i Billy Joel, och Billy Joel luktar ju New York oavsett vad det är för låtar han gör. I alla fall från den här tiden. Att du säger att det är Billy Joel, det kan jag hålla med om, för att det är lite, för han har ju några hits, men han är ju väldigt så här, enligt mig väldigt tråkig. Så att det är inte den musiken jag lyssnar på. Han är säkert han är duktig musiker. Han får själv spela när han vill på Madison Square Garden. Det är inga problem för honom. Men jag faller inte. Det är någonting, det är tråkigt. Men Billy Joel har ju en grej gemensamt med Kiss, och det är ju att han blev nostalgiker-musiker. Han slutade att spela in nya skivor. Alltså han spelar bara gammalt? Han kör bara gammalt. Med ett litet undantag. Han släppte en singel för, om det är en månad sedan eller någonting sånt. Innan dess har han inte gett ut en ny skiva på... Men han har släppt nytt nu i alla fall då? En singel. Okej. Så var han nöjd. Ja, så men du tyckte om låten? Ja, det är 10 tuss. Okay. Det är just det, vi har ingen betyg. Men jag förstår att du tycker om det här, för att den här låten får mig att hamna tillbaks i 70-talet framför tv-burken, och så står det någon värdinna där och säger: nu kommer bidrag nummer 8. Och så sätter det igång. Och då lät det precis så här. Det kunde stå vilken knolltott som helst där med krulligt hår och fula kläder som attan idag. Ted Gärdestad, där har vi det. Ted Gärdestad, men han hade lite mer kvalitet på sina grejer. Ja, bra. Medan det här var de här mediokra som hamnar på de här 8:e och 9:e plats. Jag får den känslan med det här. Och sen har ju du rätt när du säger boogie-woogie. Det tänkte Charlie inte jag på. Charlie Norman, jag fattar. Man går bananas där. Sånt på det där. Och jag tycker refrängen lyfter. Som du sa också, Daniel. Det lyfter där. Men jag tycker inte låten känns klar. Man har krafsat ihop någonting. Och då tog man in den här Charlie Norman. Charlie Norman, släpp loss här lite. Och så släpper han loss. Nu vet inte jag den här skivan. Men vilka är det som lirar piano? Det måste ju vara några fantomer som älskar att sololira. Det får ju det måste ju vara Bergdahl, det har väl han koll på. Det måste ju vara superpers. Och vi ska se här. Du har väl listan där, Marco? Vi ska se. Keyboards, Benny Harrison. Han gör synthesizer, keyboards. Men du har David och har varit där och spökat på syntarna också. Han kunde inte hålla fingret i. David Wolfert, eller? Ja, och sen har vi en som programmerade syntarna. Det var Ed Walsh. Och Greg Santos, han var också där och programmerade syntarna. Det var rätt många som var på det. Det är de här klonkljuden du inte tyckte om. Jag tror det är pseudonymer för Robert Wells och Charlie Norman. Ja, så att det är den. Så att vi går vidare från kärleken till någonting. There's nothing better nu. Nu jävlar. Nu blir det åka av här. Ja. They say we broke all the rules, but that's the
Får jag börja? Vem ska börja? Jag börjar gärna på den här. För att det här är en av de få låtarna, de här skivorna, som får mig att vilja röra på mig. Jag vill shaka lös. Och jag glömmer aldrig den här refrängen. Den må vara fånig. There's nothing better than you. There's nothing better than me. Det är någonting med den här refrängen som det går inte att få ut ur huvudet. Och det är som I was made for loving you eller en del av de här andra låtarna. De träffar rätt på något sätt. Jag tycker det här är den mest... Alltså den refräng som är lättast att komma ihåg efter man har hört skivan. Ni vet ju hur det kan vara. Hur gick den här låten? Men just nothing better than you. Alltså den finns här inne direkt. Så att de har ju lyckats. De har ju prickat rätt på det. Det är svårt. Det finns ingen vetenskap som säger hur gör man en bra refräng. Men här har de kokat ihop ingredienserna på ett bra sätt. Jag tycker det är roligt att de har ju lämnat den här boogie-woogien till viss del. Och då introt i alla fall så kommer en skönt gitarr-intro-slinga som är lite mer åt blues-hållet. Lite åt Ace-hållet nästan. Sen är det ju mitt i låten så kör ju Robert Wells och Charlie Norman en battle mot varandra. Men nu är man ju lite van när man har hört Robert Wells och Charlie Norman på några låtar innan, så det är okej. Sen är det ju lite storbandsfeeling emellanåt också i den här låten. Och när man kollar på innehållet i texten så fortsätter det temat alltså att nu har kärleken liksom blommat, det fortsätter. Det finns inget bättre än du och jag och vi. Han är så lycklig och han är så kär. Och det tycker jag känns så här självbiografiskt fint. Att han nu kommer helt rätt. Så här är ungefär, jag vet inte om jag är i mitten på skivan ungefär. Nu är det som bäst. Men jag måste bara säga, den här refrängen sätter sig så jävulskt. Ja, den påminner om någonting. Alltså, det här är en bra låt. Lite trallvänlig och kul tycker jag. Jag gillar det. Jag tycker det var som en riktig sån här grej mitt här på skivan. Den här är gärna... Du gick igång på den? Ja, den här gillar jag. Och det är svårt att säga varför. Det känns ju fånig löjlig och du har en battle mellan de här två pianisterna i mitten när de går lös. Ja. Men det gör inte att den är rolig. Det är liksom bara understryker det roliga. Det finns någonting där. Ja, det här tycker jag hittills min favoritlåt så långt på skivan. Det är helt klart min favorit. Det var stort. Ja. Och Bernt? Det hände en gång förut att Daniel liksom bara tittar rakt in i mitt inre och bara snor allting som finns där inne. Så men då får vi börja med dig hela tiden. Ja, nej men jag gillar det här gunget som är. Jag gillar gunget med gitarrer, med blås, med allting. Och det är väl ungefär vad jag har kvar som jag kan säga. Ja. Så att det är sån där man blir lite glad. Och som man gärna kan sitta och sittdansar till också. Ja, alltså det är inget av oss som står upp och poddar utan vi sitter och poddar så här. Ja, kanske gör det nästa avsnitt. Den är ju trallig som ni säger båda två. Trallig, det sätter fart. Tyvärr lite intetsägande tycker jag. Och det är så negativ. Jag är negativ för att det måste finnas lite stake i låten. Fan. Och det gör det. Och det enda jag fick i huvudet och jag satt och lyssnade på det här så tänkte jag helt plötsligt så här, shit, nu kom jag på varför jag tycker att det här låten känns igen. Det var ju ett program på 80-talet om ni kommer ihåg. Säkert. Där det var någon cirkusgrej uppbyggd och så spelar orkester och så är det lite fagra kvinnor runt omkring. Och så kommer det in en fåntratt med en minibike åker omkring. Eller så gör han så här olika grejer när han skulle komma in där. Och så sjunger han, och det är Loffe. Det här är en typisk Janne Loffe Karlsson-låt. Janne Loffe Karlsson älskar ju de här liksom, som är riktigt djupa inne. Vad heter den där Sagan om ringen eller vad den skivan heter som man gjorde någon gång. Jag pratar ju alla de här förstå sig på honom. Så Loffe ska man ju inte dissa. Nej, jag dissar inte, men här är... Tänkte Loffe TV3-programledare typen åt det hållet? Ja, på 80-talet när han hade sina program på olika, det skulle komma in folk och göra och sånt här. Och det här är ju, titta, han har en stjärna på ögat. Bernt drar fram en skiva med Loffe. Har du sett Bernt att han har en stjärna på ögat? Nej, jag har det. Det är ju klart att jag har. Ja, du hade det. Okay. Kan du styra närmare som man får säga? Det var det första jag såg på en gång, att han hade en stjärna på ögat. Ja, men det var ju... Ja, och på rätt öga också. På rätt öga. Men, jag fick bara så här Loffe Karlsson-feeling och då måste jag ju visa att jag har en sån här hyllning-t-shirt där. Ja, där är jag ser honom. Ja.
Är ni där? Är det repmånad eller? Nej, fan, det här var svårt det här. Ja. Nej, det här går. Nej, det är inte lopp. Han är där i mängden. Han är precis i räcket. Så. Nu ser det lopp. Var det när de körde helikopter över bron? Eller ja, helikopter över bron. Ja, Förbarhet 0. Larsson har inte lärt sig regementet och allt det där. Han har gjort lumpen, så är det ju kul. Nej, så att det fick bara den det är väl ingen fel på låten, men det är ju inte så här. There's nothing better than you. Känner du inte feelingen? Den är glad. Den är bra. Det är glad låt i alla fall. Så att det här sätter lite stämning på alltihopa. Så men han är ju som i lyckan nu. Det är ju temat. Han har ju gått från ensam utanför, hittat sin väg och nu är det ju, men det kommer ju inte att sluta lyckligt. Så att det går bara neråt härifrån. Ja, vi får se på temat snart. Nu går vi vidare till Out of Control. There's all kinds of ladies that'll make you feel good. Now some sure can do it, and some think they could. Now I'm really not bragging, 'cause I've been with them all. But since I met you, baby, Det är en dunderhit. Och rösten i kattens röst. Så, då är det klart. Det här var ju egentligen en demo som han gjorde för Dynasty som blev ratad till förmån för Dirty Living. Jag hade gärna sett båda på Dynasty. Jag hade gärna sett han ha 2 låtar på Dynasty. För Gene hade ju lite jobbigt att få ihop låtar till Dynasty. Då kunde jag gärna haft en låt till, tycker jag. Och den här funkar jättebra. Jag tycker nästan att om ni har hört Kiss-demo så tycker jag den är ännu bättre faktiskt än den här. Men den här är riktigt bra också. Och lite tuff gitarr. Jag tycker det är skönt så här. Han som arbetar sig upp från den mesiga första låten till lite tuffare gitarrer. Det är lite shagga gitarr. Alltså, lite Eye of the Tiger ibland här i den här låten. Refrängen är ju jättestark och den förstärks ju oerhört av Peter Criss röst i den här låten. Det här är kanske min favoritsång på den här skivan när det gäller hur han sjunger den. För han tar i, det är lite Hooligan, det är lite Baby Driver, ni vet, Kiss-låtar. Man får den känslan. Och jag hade så gärna sett den här låten på Dynasty. Jag tror den har varit superbra. Och nu temat, nu är han ju, om vi kollar på temat, vi har ju pratat lite om att det känns självbiografiskt. Nu är han ju helt tokkär. Nu är han ju... Men sjunger han av sig själv? Ja, men vi låtsas väl det i alla fall. Och nu är han ju helt tokkär och han har tappat kontrollen och den här tjejen betyder allting för honom. För han har ju lämnat Kiss, var ensam, haft det lite jobbigt, trouble again. Nu har han börjat hitta sig in och nu är det liksom senigt vad gäller kärleken. Så han är ju helt tappat kontrollen. Men sen tycker jag också att gitarrerna är mycket roligare i den här låten än många andra. De kör lite slides och så glider ner på gitarrhalsen och gör lite roliga saker. Du har också lite cowbell i den här låten. Det är ju alltid välkommet. Gitarrsolot på den här låten är ju kanske det som är mest likt Ace Frehley. Du har sånt här som kallas, jag tror det heter staccato. Så, om du tänker Firehouse, alltså du böjer strängen och släpper ner den långsamt medan du spelar. Nu vet Firehouse. Det känner man i den här låten. Det är ju skitcoolt. Sen fick jag också en känsla av att om ni kommer ihåg Ace Frehley solo på Charisma från Dynasty. Det finns även ingredienser från det solot i det här solot. Så att
det här gitarrsolot är det som är mest Kiss-likt. Och jag vet inte om de gör någon kopia på någonting Ace gjorde på det, när de testade inför skivan eller någonting. Men det låter väldigt mycket Kiss. Och eftersom vi alla älskar Kiss så är ju det här solot kanske det bästa på hela skivan. Så den här låten är verkligen superbra tycker jag. Jag gillar verkligen den låten. Ja, det var ju spännande allt det där du sa. Ja, det är klart det var. Ja, så att... är det nu som du ska vara i motvalls? Ska du såga den här? Nej, gitarrsolo kunde ha varit ännu mer kissigt faktiskt. Ja, det kunde ha varit lite mer kissigt. Att Ace själv hade spelat det istället. Låten i sig själv tycker jag kunde ha varit snäppet rockigare. Så det handlar ju om lite vad han har varit out of control och sen kommer det här snuttiga kärleken mitt i det hela och sen jättedåliga effekter på honom. Men jag sitter och tänker på det. Sjunger han verkligen om sig själv? Han har ju varit gift hela tiden när han har varit i Kiss. Ja, men vi låtsas att då gör man inga dumheter. Ja, men nu han är i förälskelse. Okay. Men det kan ju också vara ett återberättande av hans relation med Lydia Chris. Hur det går från start till slut. Det vet vi inte heller. Kan också det. Men jag tycker det är ett ganska tydligt tema på den här skivan. Kärleken till kvinnor och musik. Ja. Stå ensam, vara tillsammans, både i en relation med någon annan. Ja, ni vet ju alla hur det är. Marco, du har ju haft lite brudar. Du vet ju hur det är när man är tillsammans och när det tar slut och i början. Jag tycker mycket av de temana är tydliga på den här skivan och det gillar jag. Att det är känslosamt. Nu ska jag förtydliga till Daniel. Jag har varit gift i 26 år. Jag har aldrig varit gift. Nej, jag har varit det. Så du ser, något för det innocent som det heter. Men jag tänkte bara så att den börjar ju så där att texten kunde ha passat Gene. Ja. För det är ju mycket kvinnor hit och dit och han har gjort det vad som helst och de har gjort vad som helst för honom. Men sen kommer det här det är bara du. Och det hade ju hans nuvarande kvinna älskat om han hade sjungit det i sådana fall. Så att men det är inga fel på låten, men helt okej. Jag gillar inte den här så mycket. Nej, jag tycker inte den är något speciell. Men har du gillat någon låt på Vinnie Vincent 1, 2, Peter Criss? Ja, det har jag gjort. Jag är lite osäker på det. Nej, vi får gå tillbaka och lyssna. Lyssnare. Ja, ni får gå och lyssna där. Jag har varit positiv. Jag är inte negativ. Du bara plockar fram det negativa här nu. Jag försöker störa dem. Jag kommer bli jättepositiv till nästa låt. Det blir inte jag. Okay. Ska vi gå vidare här nu då? Ja. Då blir det... Words. Det blir det words. Words. You see it your way, and I see it my way. But in the end, we don't know who to blame. You have your friends, and I have my friends. Still we know friends play games, but in the end, yes, in the end, ooh, in the end, they're only words. I say I love you. Ja, det är ju en kärlekslåt, eller vad ska man säga? Är det en kärlekslåt? Ja. Att ord kanske inte alltid betyder sig mer än vad man säger, och man säger kanske lite för mycket ibland. Men det jag skulle säga är att för mig hamnar jag i en pianobar i Lycksele
Och så I Lycksele, det är inte ja, så i Lycksele ute alla ställen. Så sitter en halvdankad pianist och spelar lite där. Och så sjunger han till det här. Och alla tycker att det är jättebra för att man sitter och smuttar på gin tonic samtidigt som kanske är den 5:e. Då låter allting bra till slut också. Men nej, det här var... Du får säga att jag var negativ eller vad fan som är. Men sa du så att du skulle gilla den låten? Nej, jag sa Men ju... Marco, är det här ishotellet? Är du inne på ishotellet nu? Jag får 5 gin och tonic av 5. Har jag 5 gin och tonic i mig, då kommer jag tycka att det här är bra att sjunga med det. Men ja, jag förstår. Nej, det här är... Nej, jag håller med. Jag håller med att det känns lite som hissmusik. Ja. Ni vet när man åker ner. Alltså det är okej, men det är ganska tam. Det är ju som en finstämd ballad, men den lyfter ju aldrig. Nej. Det är ingen Nothing Else Matters eller I Still Love You from Creatures of Night. Det är ingenting sånt. Och sen i temat så är han som tacksam för den här relationen han har, men det börjar gå lite utför i den här låten. Han börjar ha lite tveksamheter. Har du tänkt på att det här kanske är mer till Lydia? Att man säger hårda ord mot varandra. Ja, och allt det här. Det handlar om att man är lite osams tycker jag, den här låten. Så att nu har han ju gått från det Out of Control, Madeleine Love, han är helt galen i kärlek. Nu börjar jag vända, va? Nu börjar det gå lite sämre. Sen några saker som jag stör mig på, att han rimmar på samma ord. Det är det första man lär liksom mellanstadiet. Då kan vi för fan inte rimma med samma ord. Det är ju skitdåligt. Nej, det stör mig en del. Men jag vet inte, det kan väl vara någon tanke bakom det. Men som nej, för mig får man inte göra så. Du menar att det blir rimavdrag? Ja, men det är rimavdrag. Ja. Okej. Och Bernt då? Han är nog alldeles till sig på den här. Nej, men jag tycker det här är bara mys. Det här är sån här det är gelé och hissmusik. Ligga i soffan och de ligger bredvid eller på eller var nu ligger någonstans. Ja. Är det här så här typisk garderobsmusik? Det är bara så mysigt. Jag bara känner så här. Det är sånt här garderobiären spelar när man går ut från krogen. Då har han det här i bakgrunden. Så att man ska vara mysig. Hämta en Kleenex till Bernt och snart. Ja, nej Bernt, du kan inte mena att du tycker att det här är bra. Jo, det här är mysigt. Gillar du det här? Ja. Ja, men det är ju lite mysigt, det håller jag med om. Ja, men då kan jag inte ta med dig på Evergrey alltså. Det här jo, det kan du. Ska ni gå och se Evergrey? Ja, jag tänkte, jag smugglar till med biljetter på den så att kontakter, förstår du. Jag hoppade över dem senast när de var här uppe. Ja, de är jättebra, men de spelar ju inte hissmusik. Nej. Förlåt, de spelar inte vad då? Hissmusik. Säger farbror kissmusik eller hissmusik? Har du fått vaxpropp i örat med? Nej, jag hörde ju bra på öronen. Då har man sämre. Jaha, okej, då har man sämre. Hissing sounds, det är zombieljud. Ja, nej, jag vet det. Är du säker på att du tycker om den här låten? Ja. Det är varandras motpoler lite grann. Ja, det är ju tur. Du gillar ju det mesta. Och du gillar inte så mycket. Jag är hård i musik, så det ska vara bra. Det ska hända någonting. Ja. Sen måste vi ju nästan ta och spela hela den här. Vad är det där? Jag har aldrig hört det. Det är någon popparty med blandat och sent 80-tal ser det ut som också. Ja, det är 75-76. Visst har en låt som heter Sagan om ringen eller någonting? Nej, men då är det ju, Men är det inte han Loffe? Ja, men då tänker du på Taxfree. Du beskriver om den i Sweden Rock med jämna mellanrum. Men då tänker du tänker på hans kompis. De var ju 2 stycken. Det var Hansson och Karlsson. Så var det. Hansson och Karlsson. Det är skönt, det tycker jag. Den är ju alltid omtalad. Där har du bra pianobarsmusik. Den skulle kunna vara man ska gå in och lyssna på den. Jag tror aldrig. Hansson och Karlsson, Taxfree. Den är riktigt bra. Man verkligen känner att man är i taxfree-butik. Och Janne Karlsson var ju en jävla trummis. Så det var bra dunk på hans trummande. Han är duktig. Och vet du, här uppe i Obygden har vi ju en sån här riktig byfon. Ett riktigt original. När han var liten så slog han sönder alla pennvässare när han fick veta att han fick trasiga pennvässare. Han har sålt gamla fiskerull. Han har gjort allting. Och han har 3 Janne Loffe Karlsson kostymer. Som han har sparat. Så de finns här uppe en bit härifrån.
Det är från den här showen som jag pratade om tidigare. Tänk om han lyssnar på det här nu och säger, fan Daniel, du går att avslöja mig här. Men det är mycket. Rod Stewart-kostymen han samlar på sig också. Men, fast kan vi inte göra som så att vi pratar med Alexander Johansson och så får han helt enkelt öppna en liten filial till hans Kiss-kostymer så att det blir Janne Loffe Karlsson-kostymer. Ja. Och jag menar, du Marco har ju en tröja med Loffe på. Varför ska du blanda in mig i alla dåliga projekt, Bernt? Fan, blanda inte in mig i det. Du är så här typisk administratör. Blommar av idéer så kommer allt det där. Men jag tycker du ska göra det där. Nu går vi på nästa låt. You better run. What you trying to do to my heart? What you trying to do to my heart? You go around telling lies, you fool around with other guys. What you trying to do to my heart? You better run, you better hide, you better leave my side, yeah. Ooh, baby. What you trying to do to my soul? What you trying to do to my soul? Det var You Better Run och där tycker jag Bernt ska börja för han har varit alldeles lite tills ut den här låten innan vi började. Ja, vilken gitarr, vilket ljud, det är tufft, det är hårt och han verkligen säger att nu jävlar, nu är det slut här. Ifall vi ska följa med i Daniels, det här inte är ett vanligt album utan det är ett konceptalbum, det handlar om kärlekens uppgång och fall. Och då jävlar, nu kommer de här bråken 1:30 på morgonen om skitsaker som egentligen inte är viktiga alls. Men just då 1:30 på morgonen, då måste man bara bråka om det här. Där har vi den här vem som tog sista toarullen. Precis. Den är viktig. Och varför inte den personen gick och köpte nya toarullar? Ja. Det är en sån här 1:30 på natten grej. Eller vem tog sista kanelen? Och la tillbaka en tom burk. När man har risgrynsgröt så finns det inte kanel. Det är ju direkt en dynamit. Det är en bomb. Puff säger det då. Jaha, du gillar det där? Det är en cover, det sa du inte. Ja. Jo, det här är den. Den här, dels är en cover. Men sen har vi ju även, jag tror att vi sa det i början. Det här är ju en låt skriven utav en av Vinnie Vincents kompisar. För de var ju ett band tillsammans 1977. Så att, tänk er den här. Och så Vinnie Vincent istället för Peter Criss. Det hade väl varit någonting. Kanske det. Ja. Det var ingen så mycket igång på det här. Nej, jag är så besviken. Vad säger Daniel här då? Ja, men eller får jag säga emellan här? Jag säger emellan. Så du kanske blir lite mer positiv där. Det var en cover. Den låter hård, men den är fan inte hård överhuvudtaget. Den sätter ju inte sprätt på baguetten och det kanske den inte ska göra. Men den är tråkig. Sa du skvätt på baguetten? Nej, sätter sprätt. Men vad är det med det, Bernt? Det är vaxet där. Ja, du har vaxpropp, Bernt. Du får gå och fixa det där. Sätter sprätt på baguetten. Det gör den inte och jag tycker den... Nej, jag förstår inte vad den gör där, coverlåten överhuvudtaget. Är den så bra? Nej, det är ju skönt att du kan uttala R på rätt sätt. Det är ju inte alla Kiss-fans som kan det. Bilalarmgitarren tycker jag är bedrövlig. Den som Bernt gillar så mycket. Den är inte rolig. Den som var så tung enligt Bernt. Men det säger ju bara vad olika man kan tycka. Men för mig förstör ju den egentligen hela låten. Det är som att en bilalarmgitarr. Hur tänkte de där? Men då visade det sig genom att Bernt sa att det var en tung gitarr så finns det tydligen människor som kan uppskatta det här oljudet och få det till någonting bra. Men för mig förstör den ju hela låten. Sen tycker jag det är intressant, precis som Bernt sa, jag håller med honom, att här har du ett tema om uppbrott och svek i den här låten. Här har det vänt, va? Så nu börjar vi få den här arken som man pratar om i en film eller i en bok.
Det har gått bra, eller det var ju tungt i början när jag hittade någon, han var out of control, det var så bra, men nu börjar det, nu är det lite osäkert här. Och jag gillar det med den här skivan, måste jag säga, att det finns ett tema i den, att det finns som en handling. Du menar att det är en djup skiva egentligen? Ja, det är lite djup ska jag säga, men det är ändå ett koncept och du får följa en person genom livets svårigheter, uppgångar och liksom nedgångar. Jag tycker det är ganska tydligt på den här skivan att det finns en tanke som handlar om att nu är jag ensam här, jag lämnar Kiss, vad ska jag göra? Jag börjar komma på vad jag ska göra och sen hittar jag någon jag gillar. Och jag gillar henne så mycket och det börjar funka ganska bra, men nu börjar det gå lite sämre. Får vi se hur allting slutar med den här låten. Ja, vad häftigt. Då går vi på nästa då, My Life. Nu är Bernt igång här igen. There's so much that I wanna do. There's so much that I got to do. My life is gonna mean something. My life is gonna be that way. This time. Jag kan börja. Den är väldigt poppig. Hör du Bernt? Ja, ja, det såg konstigt ut där. Det ska bli annorlunda. Nu ska det hända saker. Elton John trillade in här. Och så vart det lite Elton John i det hela tycker jag med pianostil. Och tänk den här låten med Elton John istället. Det kanske hade blivit bättre hela låten. Elton John hade... Det är klart det blir bättre med Elton John. Ja, han hade arrangerat om den och fått till en riktig... Det här är mitt liv, kämpar och står i här. Och den får faktiskt lillton att börja digga den här. Det är lillton vibrerar lite. Och jag vet inte om det är höjden på högtalen att jag har så högt det är därför. Eller om det är att det är någonting som sätter igång i mig. Så det finns någonting där i alla fall. Ja, det är väl höjden av hur mycket du kan höja en låt på den här skivan. Det är lillton. Ja, det är lillton. Ja, nej men alltså My Life, jag tycker den är riktigt bra. En av de bättre låtarna. Det är ju... lite väl rip-off på Born to be Wild introt. Men sen var det som du sa Marco att det blir en diskrepans mellan hur hårt introt är och Peter Criss sång som är lite soft. Man hade gärna sett att han drog på lite Baby Driver Hooligan vocals där, så tror jag det har blivit coolare. Och sen är Baby, då tänker man ju direkt på hans solo 78-låten. Don't you let me down, don't you let me down. Alltså det är exakt samma uttal på Baby. Lite roligt. Sen sa du att Elton John kom för mig, Robert Wells som äntrar med sina vackra lockar och börjar skaka dem där i låten. Och det gillar jag inte riktigt. Jag tror hellre en bättre pianist som Elton John. Ja, jag hade ännu bassare, men jag kan inte säga att någon av dem är direkt dålig. Nej, det kan man inte göra. Nej. Sen gillar jag att han har tagit in en kör här på refrängen. Alltså han har en kör som svarar liksom. Som ofta Kiss gjorde också på sina skivor. Att man säger refrängen och sen har man en hockeykör som säger igen. Jag vet inte, jag är lite svag för det. Och på den här låten är det lite roliga trummor. Jag vet inte om Peter Criss spelar på den här låten. Men trummorna är lite roligare än på många av de andra låtarna. Där de är ganska slätstrukna emellanåt. Bara liksom håller takten här. Gör lite fel så grejer. Så att nej, det här är en av de bättre låtarna på skivan för mig. Nu kommer Bernt med en dräpare här istället. Nej. Det är vad jag säger. Nej. Det var ingenting för dig det här. Va? Nej. Vad händer? Alltså vi kan inte sitta i samma soffa och titta och ha en fest ihop. Det här går ju inte. Vissa är lyckliga, andra är deppiga. Sen det är en lycklig och sen andra deppiga. Det blir väldigt konstig fest det här.
Att vi tycker så olika om det. Men går du inte igång på någonting den på den här? är lite för slätstruken för min smak. Men eftersom Daniel har ju byggt ett konceptalbum av den här, så måste jag ju liksom vara med på färden utför. Ja. För nu går det utför. Fy fan, stackars jävlar. Varför kan inte folk få gå omkring och vara kära? Varför måste det gå till helvete för hela tiden? Men han sjunger ju om sitt liv här ju. Ja, att nu har han fått ihop alltihop och nu är det poppigt och glatt och... Nej. Oj då. Nej. Nu vart det dyster stämning här. Nu får vi gå vidare. Det tror jag inte. Då går vi vidare då. Feel like letting go. Det är ju mångas favorit. I feel like letting go, but my heart keeps saying no. Feel like letting go, but in the end I know I feel like letting go, but my heart keeps saying no. I feel like letting go, but in the end I know. 'Cause honey, you know I love you. You know I really care. And if you ever need me, you know that I'll be there. I feel like letting go. Jag kan börja. Här har vi ju slutet på den här relationsskivan då, att nu har han ju insett att det funkar inte med den här tjejen och att han måste låta henne gå liksom. Fast han egentligen, ja, ni vet hur det kan vara en relation, man egentligen gillar varandra och allting, men det funkar liksom inte. Det är bättre att man går isär och försöker på, och sen får man se om det går att sy ihop senare, men just nu det är bättre att vi liksom bor på skilda ställen, och det är liksom den känslan, den här låten, så det är en bra avslutning så på temat tycker jag. Den älskar jag, han sjunger på den här låten, en jättevacker sång, och särskilt då när han går igång med några riktiga rökarstrofer med en riktig Baby Driver feeling här. Alltså, vi som Kiss-fans älskar ju när Peter Criss drar allt han kan på sången, det är så häftigt. Så han har både det mjuka och det hårda sångstilen i den här låten, så jag tycker den verkligen finns. Den där är lite Should I Stay, Should I Go, med Clash-låt. Feelingen, det är lite osäkert vi ska sluta, så det är som ett öppet, om man tänker att det här är en film, den här skivan, så det är ju lite öppet slut. Det känns som att han vill avsluta, men han är inte riktigt säker. Kanske kan de hitta varandra igen, kanske kan de hitta tillbaka till det där de hade i Out of Control i mitten av skivan. Jag tycker det är en fin dramaturgikurva på skivan. Det här är som avtoningen efter det dramatiska i My Life och You Better Run, det har gått åt skogen, så finns det ändå ett hopp här i slutet för oss som lyssnar. Det kan ordna till sig. Jag tycker det är ett fint budskap. Ja, vad säger du? Jag blir ju så fascinerad av din hjärna, Daniel. Och hur du får in hela den här storyn. Jag blir ju mer imponerad över din tolkning av låten än av låten. Men precis som du säger, ett jävla drag på den och Baby Driver. Och jag tycker ju om att man inte liksom helt stänger dörren och att det är nattsvart, utan det finns hopp. Någonstans där på andra sidan av solnedgången så finns det fortfarande en liten strimma hopp. Men man måste jobba som fan på den relationen så att det ska bli bra. Ja.
Så där har ni den. Du tyckte om den också? Ja, men jag tyckte mer om den efter att Daniel hade planterat allt det här i mitt huvud. Jaha, att det var en okej. Då har jag inte den där kärleksrelationen som du har riktigt där. För det skulle ju kunna vara hans före detta fru han sjunger om, att det är let it go. Men jag får kopplingar till att det är Kiss han lämnar. Han måste lämna. Det var min första tanke innan vi började den här podden. Och sen avslutar han ju på det fina sättet att vi kanske möts igen. Och det gjorde de ju 95. 95 spelade han ju i Pittsburgh med dem. Då möttes då där. Och där kom ju den här kärleksrelationen att blomma ut igen. Om den sen var ärlig eller om den var tack vare pengar den blommade ut. Det vet vi ju inte. Men de hittade någonting i alla fall. De hittade ju där. Så att jag tycker att sångprestationsmässigt så tycker jag Peter Criss är bäst på den här låten. Ja. Han tar i från tårna så att det bara låter, han har känslor och det är lite vackert med de här körerna också. Så jag tycker på pianospelet i början att den här låten är väl... Den är motiverad på något sätt. Ja, den är motiverad, den känns väldigt genomarbetad. Man har haft en idé. Så att jag får bara känsla att det här kan ju varit en av de första låtarna man kanske spelade in. Jämfört med många andra låtar som känns lite som havsverk man har kastat in i degen och så blir det bra. Så att den här, det var det jag menade, att återkoppla med den här första låten by myself, nu är jag själv. Ja. Och här kommer då, jag är själv, jag lämnar, men vi kanske hittar varandra igen, och det gjorde de. Så att jag tycker det är en bra låt. Det här är en bra låt. Och det är inte att den är rockig, men den är fin och den påminner mig om en låt som fanns på Psycho Circus sen, som Alex Bergdahl presenterade på ett Kiss-konvent 2015 när vi hade i Kruthuset Kissing Time där. Han hade haft ett föredrag och så kom det här han gjort ett videomontage till den här var det Childhood's Time eller vad den hette, den här Childhood's End? Nej, Journey of 100,000. Ja, det är sista låten på. Den låten, ja. Och då var det så här, och det var en låt som jag tyckte, den var väl bra, men när jag fick den här kopplingen, jag fick en visuell koppling till Kiss, så höjdes den jättemycket, den låten. Den tycker jag tillhör mina favoriter på den skivan, tack vare Alex Bergdahl. Och här är det väl samma, att jag får lite den här känslan också. Skulle du göra den här bilden med Kiss karriär till den här, så skulle det nästan kunna vara en liknande låt. Att den är fin, att man tycker, och sen det kanske inte var alltid jag som var så bra heller, för det finns lite sådana textrader. Att han känner lite så här, kanske var lite dum ibland. Så att, och det kan vara nyttigt för honom att känna, för att det har ju varit då. Vad skulle vi tycka om den här skivan som helhet? Har den överraskat er? Var den så negativ som ni tänkte? Men det här är ju inte sista låten. Det just det. Du har ju en bonuslåt. Du har. Det har inte jag. Nej, men ni är ju såna här snåla jävlar. Ni har ju inte skivan. Ni sitter ju och lyssnar på Spotify. Ja, så då är man snål för det. Ja, och det intressanta det intressanta är fortfarande att den här plattan finns bara på Spotify. Den finns inte på Tidal. Den finns inte på Cubas. Har han inte lagt ut den där överhuvudtaget? Vad sa du? Varför har han inte lagt ut dem på dem? Jag vet inte. Det kan ju vara någonting. På YouTube finns den. Men som av en händelse, så eftersom jag har skivan, så skulle jag kunna spela upp den sista snutten. Ja. Och då kan det vara så att vi måste göra små klippa lite där. Jag ska bara ta slut först. You must remember this. A kiss is still a kiss. Där vart ju kopplingarna till Kiss ännu mer. Ja. Och då vart det ju den här Feeling Like Letting Go. Den fick ju ännu mer Kiss-koppling. Helt klart. Tack vare det. 14 sekunder för övrigt.
Men fanns den där med på originalplatta? Japp. Okay. Fanns den på slutet på originalskivan? Jaha. Det kommer jag inte ihåg. Men okej. Ja, jag läser. Men vad tyckte ni om helheten? Vi var ju lite oroliga, speciellt Daniel. Han suckade och ojade sig. Det här kommer inte gå. Och nu har vi ju märkt här att du var ju positivare än för många andra skivor vi har gått igenom hittills här. Att den här var nog lite högre än de andra i mängden faktiskt, fast den är så olik det vi tänker oss att det ska vara. Jag tycker att den var faktiskt överraskande bra. Men inte första gången jag hörde den. Jag hörde den en gång och tänkte vilken skit, tänkte jag. Det här är ju bara tråkigt. Jag lät den rulla några gånger till. När jag har lyssnat på den 5 gånger. Det var ju ett tag sedan vi planerade att göra den här gången. Så jag har hunnit lyssna på den några gånger och gett den några chanser. Så växte flera av låtarna. Och han sjunger ju fantastiskt på hela skivan. Och det finns några guldkorn. Så jag skulle nog ranka den här ganska högt. Betydligt högre än Vinnie Vincent-skivorna. Och högre än Second Sighting. Kanske just under första Fearless Comet-skivan. Ja, det kan jag hålla med om, att den här tillför mer idag för mig än absolut vad Vinnie Vincent-skiva. Det finns ju bra låtar på dem, men det soundet har jag så jag har vuxit ifrån det. Och det var lite omvänt. Vinnie Vincent kanske lät lite coolt när man var liten. Ja. Peter Criss var tråkig och nu är man lite tråkig själv. Så. Ja, då gillar man Peter Criss och tycker att Vinnie Vincent är någon jobbig unge. Ja, men det är väl det att vi har blivit som ett årgångsvin. Vi blir finare och klokare med åren. Och smakar gott och är förståndiga och sånt här. Och det är väl det att vi kanske, tack vare att vi är lite äldre, då orkar vi ta emot det här också. När man är yngre så vill man inte. Jag har ju lite fortfarande vissa när det går lite väl långsamt och inte finns någon vits med låten. Som det är vissa låtar så jag tycker bara därför har man gjort det. Sen är vi andra låtar helt okej. Det är ingen fel på dem. Man kan lyssna på dem, men det är inte så att jag skriker wow, det här är en kioskvältare. Det gör jag inte. Men jag tänker bara på ett tema som vi kände på den här skivan. Det är ju ingenting man kan relatera till när man är 20 år. Nej, det är det ju. Uppgång och fall av en relation och tveksamheten i mitten på den och man försöker rädda det, men det går inte riktigt. Så hela den biten, det är ju för Bernt och mig är det ju väldigt, båda har ju varit gifta, skilt oss, haft grejer, min före detta fru har dött också och allt det här, och så att det finns ju väldigt mycket sådana här grejer som man kan relatera till, och jag förstår honom vad han menar med vissa grejer också. Jag hade kanske inte förstått när jag var 20 eller när jag första gången lyssnade på en 80. Då tyckte jag att det här var en katastrof och gömde den där. Den åker in där. Sen sålde jag säkert, som Bernt säger där, den åkte med till 55. Det här är en skiva, absolut. Så åkte den med och så tog man hem en Iron Fist med Motorhead eller så här istället. Det var ju mycket, mycket bättre. Så att, det var det då. Det beror ju, så att den har väl mognat. Tycker du att den har mognat för dig, Bernt, eller du hittar den på en gång? Jag sitter och funderar på det här, och jag har ju fortfarande så pass starka minnen ifrån när den här skivan var ny och de gångerna jag lyssnade på den. Och att jag hade förväntat mig ett Peter Criss solalbum, och det fick jag. Men lite mognare kanske än vad jag hade förväntat mig. Och jag vet att jag satt mycket och tittade på skivomslaget, framsidan, och lyssnade på de här låtarna och försökte titta på alla små detaljer som fanns på albumet. Ungefär som man gjorde förr. Och jag har ju tyckt att, som sagt, de här låtarna är bra genomgående. Men tack vare den här podden som vi alla har gjort nu, snart färdigt, så tycker jag att den har tillfört någonting nytt. För att jag har inte ens tänkt på att det här är ett konceptalbum och det handlar om en relations uppgång och fall. Så att, tack Daniel. Nej, det tänkte man inte på överhuvudtaget.
Men för att avsluta den här då, vad ska vi gå hädan nu då? Vad ska vi välja sen? Får vi önska? Vänta. Ja, ni får väl önska. Får börja då. Ja. Aha. Ska jag gå och hämta någonting? Han såg chanser äntligen att han fick gå och hämta en skiva. Ja, du vet det där. Jag tycker han skulle ha den där polisongen. Jag tycker inte du det, Marco. Dit någonstans. Jag tror han skulle se grym ut i dem. Ja, men han är rädd att tjejerna vill ha honom för mycket. Ja, det blir för jobbigt. Han är orolig redan nu han är på med i podden. Jag saknar honom varje gång jag ser den där. Alltså, jag vet, grabbar. Det här är den bästa skivan som ni inte har hört. Jaha, vilken är det? Jaha, men är det så många låtar på den där? Nej. Man kan ju inkludera den. Nej, det där får vi göra ett specialavsnitt. Jag trodde du skulle ha ett lite mognare beslut. Okej, lite mognare. Men jag fick önska så skulle det ju vara Paul Stanleys Live to Win som jag tycker är spännande. Ja, det där är också en naturlig fortsättning förstås. Den där. Antingen den eller Paul Stanleys. Den skulle kunna vara intressant för där finns det ju mycket att diskutera också. Ja. På grund av att det kommer du säga, fan vad du är tråkig. Nej, det kommer jag inte säga. Det kommer du sitter och laddar den redan. För att den är bara så här att jag tyckte att den var så där när den kom. Fan vad du är tråkig. Och jag tycker fortfarande inte idag att den är så jävla märkvärdig. Finns en del spännande grejer tycker jag. Ja, det finns spännande, men den är överhypad. Sen har vi också live-spelningen han spelade in i Chicago. Ja, den är bättre. DVD:n som man kan väva in i diskussionen. Ja, den är bättre. Men om vi ska ge oss på den här så behöver vi inte ha honom med här. Det finns en svensk kille jag skulle vilja ha med i den podden. Han heter Andreas Karlsson. Hur ska du då tycka till om låtar om du ska ha med en låtskrivare? Inte fega ur då. Det är det som är grejen. Då gör man en podd om låtarna. Sen kan man ha med att han får förklara för oss vad som var tanken och vad som var bra. Jag sa precis till Daniel här vad jag tycker. Det får inte du veta nu förrän du får titta på programmet. Får se. För att vi kommer ha väldigt mycket olika syn på den skivan. Tror du det? Ja, jag tror det kan bli en garanterat. Så att den skulle vi kunna säga att vi kör på den nästa gång. Yay! Så att vi varvar lite de här gubbarna så att det inte blir samma. För det blir lite tråkigt om vi skulle ha en Peter Criss direkt efter igen. Ja, jag tror det är bättre att vänta. Ja, så att vi tar en Paul istället. Och den här ta bort dina japanare där. Så att det blir det. Du har inte ens öppnat dem, Bernt. Jo, det har jag. Titta, ska du få se. Det här är så här moderna. Han måste ha med hypersticker. Jag har inte köpt en CD sen, jag vet inte vad. Det är länge sedan. Du vet, han är så här hypersticker. Här pojkar. Man öppnar dem så här. Jaha, det är sådana. Men varför ligger de där? Då blir det jobbigt om man ska lyssna. Det står där nu för tiden. Det låter men bra. Vad gör den där då? Skyddar den plasten? Yeah. Varför ska den skydda plasten? Man ska skydda Paul. Annars blir han gammal. Bernt, när du faller upp in så finns det ingen värde på det. Tror du inte det? Nej, använd och slit den istället. Lyssna på den. Konsumera den. Låna ut den till din son och säg, här har du en bra skiva. Gör så istället. Sluta ha plasset. Ja, man kan göra så också. Jag vet att han lyssnar. Om jag ser en dum jämförelse, det är ju som att ha kondomer kvar i sina plastfickor. De är jättebra att ha. Men vad säger det? Ska du ha också. Vad säger de om de ligger fortfarande kvar i sina fodral? Det är ju inte bra tecken. Det är samma med skivan. Vad säger det om skivlyssnande? Det där är ett samtal för en annan podd, kan jag ju säga. Ja, det känns lite så. Ja, skivlyssna. Vart har det tagit vägen? Man bara samlar och har det på hyll. Jag har svårt för det. Jag förstår inte det där ska hylla nu Nils Bräcke. Han tar fram dem och vädrar vinyl. Man ska vädra vinylen. Vädra vinylen. Ja, den ska spelas. Så hans kisskondomer som han troligen har, de tar han fram och vädrar. Nej,
Inte, vi pratar om vinylen. Men då säger vi så att det blir på Live to Win här till nästa gång, så att det bara börjar lyssna in sig på den där. Och vem vet, jag kanske har ändrat mig tills när vi börjar podda. Och då tycker jag, shit vad bra den är, och då vart det inget negativt där. Så att Daniel börjar tro att det är bara negativt. Det vet man inte för Nej, det kommer när det kommer det avsnittet. Kanske. Det kommer komma när det kommer det avsnittet. Ja, men Daniel, du har ju fullt upp här nu i sommar. Du ska ju göra helt andra saker. Ja, imorgon är min sista dag innan semestern. Sen gör jag ju vad jag vill i några månader. Det är ganska lugnt. Om du menar hans sommaravsnitt, så har han redan gjort klart det. Han har redan spelat in. Det är redan inspelat. Så att och det är snabb. Men han vill ha en trudelutt utav dig där också. Ja, han ska få det vill jag ha. Du ska ha silvertungan i början. Du ska göra presentationen. Det var vacker röst, Bernt. Men gör presentationen där, Bernt. Så att vi tackar för den här att ni orkat lyssna på det här. Och... Ja, 4 timmar och 20 minuter senare. Nej då. Vi får katta upp det. Ja, tack.